Ja, kära ni. Då är det dags för en ny vecka. Och den veckan är häpnadsväckande nog. Dramatisk från sekund ett. Och ännu lite mer dramatisk än den föregående veckan. Mönstret går igen. Ja, vi skriver den 27/9/2021, och då min sann käraste vänner. Nu är det dags för ett måndagsmys. Ja, det händer en massa saker och det händer parallellt. Det händer parallella saker i de här sekvenserna. Det är viktigt att kunna korstabulera. Kontrollera de parallella perspektivens sekvenser för att kunna se ett mönster. Det där mönstret är omisskännligt nu. Alla ser det. Om de vill erkänna det. För sig själv eller för andra. Som sagt, tack för allt ni gör. Tack för att ni hänger på kanalen. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är lite turbulent här hemma till och med i de alternativa leden. Det börjar röra på sig lite grann. Allt fler börjar se att det moderna kriget tycks bestå av någonting som styr. En sammansättning komponenter som verkar på något vis lite avgörande för mycket av den utveckling vi sen ser här. Det kan vara bra. Det kan vara bra, det kan vara bra. Då kommer ju en hel del andra, så att säga, lite mer obskyra eller vidlyftiga resonemang. De kommer ju liksom att falla lite ur bilden, helt enkelt. Och det kan ju svida lite hårt kanske för de som har intecknat sig då att jag är än det ena, än det andra. Det är nu en gång så att verkligheten kommer att visa sig för vad den är. Och så enkelt är det med den saken. Ljuset från verkligheten kommer att triumfera. Lögnen kommer att dö. Sotdöden den här gången. Ett ställe där det här börjar att få effekter och där det börjar, så att säga, synas tydligt att det är på så vis, det är ju det amerikanska valet 2020 och de processer som pågår kring det här, där svenska medier inte minst då väljer att helt undvika frågan, i mer än att man säger att ja, det har väl varit någon liten revision där, men den visade ingenting. Det är helt enkelt inte sant. Det har visat en massa saker. Och den här världen, Dr. Shiva, för övrigt ett lustigt efternamn i sammanhanget när det gäller kompanier och annat. Vederbörande har ju en del färdigheter som kanske inte kom till sin rätt, eller kanske snarare ännu inte har kommit till sin rätt, bara för att ta ett exempel. Det finns hur mycket som helst, men det gäller ju att i möjligaste mån få människor med sig, få människor att själva ta ställning, få människor att agera, att ställa sig upp och säga ifrån. Och ska man värva nya, så att säga, människor i en folkrörelse, eller om vi tar ett ishockeylag till exempel, så gör man inte det främst genom att befinna sig i det egna omklädningsrummet, om vi säger som så då. Utan det måste man göra på annat håll. Det är där problemet ligger. Och ja, det här är jättebra, det som sker nu med den här specialutredaren John Durham. Och ja, han har ju då gjort en massa utredningar och han har ju lyckats hålla näbben stängd då kring det här. Annars har ju det varit kutym i de här sammanhangen de senaste decennierna, att det har ju läckt till pressen för att, så att säga, opinionsbildningen ska kunna ta fart redan innan man publicerar de uppgifter som har så dålig bäring på verkligheten så de behöver opinionsbildningsmässigt stöd. De stöds alltså inte av verkligheten. Det är själva poängen i det här. Och
Och ja, Hillary Clinton 2016, det var ett kampanjprogram för att använda både FBI och CIA för att svärta ner Donald Trump som en kollaboratör med Ryssland. Och ja, det är ju så att säga en rätt så bra grej, för då kommer ju Benghazi-gate upp och då kommer alla de här, ja, SEAL Team 6 och det här, det kommer komma fram och en rad andra saker naturligtvis. Vi har pratat om det tidigare med Uranium One-affären och så vidare och så vidare, och det är, ja, företag i Ukraina då inte minst, och det här har bäring på Joe Biden och det har bäring på den här hanteringen av de här privata servrarna där hela ledningen på Obama-administrationen figurerade då för att inte behöva skylta med vad man höll på med. Det här har varit känt länge. Alltihop ingår i den här stingoperationen alltså, som utgör världens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det här är inte så svårt att se nu faktiskt. Och ni gör det jättebra. Problemet i en jämförelse med, eller vid en jämförelse i det här med andra länder, det är ju att vi har en lite klarare bild över den här, så att säga, det moderna krigets beståndsdelar, vem som egentligen kontrollerar vad i det här. Och det må ju vara som det är med den saken, och det är inte samma sak som att vi absolut måste idiotförklara alla andra som inte har lyckats med konststycket att begripa det där riktigt ännu. Men det är lika förbannat så att vi måste ju gå den väg vi går, och vi måste gå i den takt vi kan göra så snabbt som möjligt för att nå de effekter vi söker i det här. En tillräckligt medveten befolkningsmassa som kan åstadkomma den förändring vi vill se i samhället. Teatern blir naturligtvis allt mer löjeväckande då när det gäller det politiska etablissemanget. Det här har nu spridit sig globalt. Vi kan se valet i Tyskland som är ett exempel på det. Men vi kommer tillbaka till det också naturligtvis. De här människorna i den här, de här politiska marionettadlarna heter väl i pluralis kanske inte alls, men ja. Den politiska adeln då globalt sett kan vi väl säga, de sitter ju lite på nattgammal is och som ett sluttande plan dessutom nu. Och det verkar inte vara så där, om vi ska säga, jävla hundra på alla håll. Det måste vara lite tråkigt kort sagt, och många kommer att tycka det här är extremt jobbigt med tiden. Det kan vi vara helt övertygade om. Och vi har en rad olika saker som händer det senaste dygnet, och som vi har sagt så kommer ju, om man ska se så här, det är lite enklare då, man ska bara, vad kommer det att hända med allting, liksom frågar ju folk hela tiden då sådär, och ja, så kan man ju säga då att NATO kommer trilla ihop i sin nuvarande form och omfattning, samma sak gäller för EU och Israel, det har ju, vi har ju sagt det nu i hur länge som helst, alltså åratal, många år alltså, typ ett decennium eller sådär, så att det, ja, och vi har ju gjort den här bilden för att illustrera det här, och den var ju så sagt lite för tidig för att kunna få det genomslag den egentligen förtjänade, men den tar ju sina poänger nu naturligtvis istället, så det är ju vackert så, men vi har en tendens att bedöma det som att det här går lite enklare än vad vi vill tro, vi vill lata naturligtvis, det är därför, ja. Och Ankaras förbindelse med Washington är fortfarande inte friska då, tycker Recep Tayyip Erdogan, och ja, vad ska man säga, han sammanfattar det med: för Turkiet är S-400-verksamheten över och det är inte möjligt att återköpa någonting här, utan det går inte bakåt, det går bara framåt. Och vad ska man säga, vi har hela tiden sagt att det kommer ske en sekularisering av Mellanöstern och återgång till den situation som var före det här roten till det onda, eller Sykes-Picot-avtalet då, och det elände som ställdes till där. Och det har vi gått igenom ett antal gånger, och de här föreläsningarna är som sagt gjorda med en baktanke, stor baktanke i den meningen, för att skapa en helhetsbild, men det blir för stort att ta i ett flöde. Så vid ett tillfälle, alltså man måste dela upp det här, man får ta det i delar som sagt. Ja, ni har hört det några gånger nu tror jag, så det kan läge att sluta tjata om det kanske. Men ja,
många saker är ju pandemiska idag. Det är ju uppenbart. Energibristen är ju pandemisk. Det är ju det. Och Boris Johnson, han tycker de har skapat så mycket vind ute på Doggers bankar. Så han tänkte döpa om sig till Boreas Johnson. Efter Nordanvinden. Och det här är gammal grekisk mytologi. Som av en händelse så är just Boris Johnson väldigt duktig på grekisk mytologi och kan recitera Iliaden och Odysseen. Och varför han inte läser den svenska versionen kanske beror på att han inte kan svenska, om ska vara lite artiga då kanske. Men den är ju som sagt översatt av den som den är översatt av. En annan sak som jag tänkte ta upp nu, det är det här med vilken litteratur man väljer att läsa. Och man kan säga så här att den här moderna delen av folkbildningen i Sverige, den tidigvarande folkbildningen, eller vilseledningen kanske rättare uttryckt, den är lite som den är, va? Och när vi var på den här föreläsningsstudien nu senast, som var en enorm succé, så var det ju så att de hade ju lagt ner energi, alltså de här arrangörerna, ordentligt, och vi fick ju jättefina gåvor och procenter och såna här grejer. Och en grej som vi fick faktiskt, som jag först nu har hunnit titta lite närmare på och som då med viss militär bakgrund jag trodde var något annorlunda än vad den faktiskt visade sig vara. Annars så kan man ju tänka sig då att ett konversationslexikon är oftast var senare, i alla fall om man jämför dem med till exempel då Kadettens lilla blå då, som är då så att säga en konvenanshandledning, eller så här ska du uppföra vid bord med folk som kan äta med kniv och gaffel liksom sådär. Och ja, om man redan kunde det hemifrån tyckte man ju det där var rätt så lite fånigt sådär kanske. Men för många tycker ju, då tycker de att det är ett lyft. Jag har ju pratat om det där förut. Men hur som helst, ett konversationslexikon, det var ju till många delar och i vart fall senare då än den tidpunkt jag kommer att beröra nu. Det var ja, någonting som man snackar om. Du får inte snacka pengar, du får inte snacka politik, du får inte snacka det ena och det andra. Så där, för det kan verka stötande och så vidare. Sen får man naturligtvis inte skåla med värdinnan om det är fler än vi åtta vid bordet, för då blir hon dyngrak liksom till efterrätten och så vidare och så vidare. Så där. Och det är en massa såna här saker som en del kan vara bra att komma ihåg, andra kan ju vara mindre bra att komma ihåg. Speciellt det med att man inte får prata om vad som helst. Det verkar ju på något vis lite begränsande för samtalets vidd och djup då. Och det kan man ju tycka liksom är, det är nog bra om man försöker, man kan istället försöka uttrycka sig på ett sätt som är kanske inte lika stötande eller väcker lika mycket kognitiv dissonans då i det här. Men ja, hur som helst, då fick vi böcker då, eller tre band fick vi, det heter det då, tre böcker. Och det är A till Ö då i det här med konversationslexikon. Det här konversationslexikonet då, det är då, ja, det här är A till G då. Det är gjort då 1914, alltså i anslutning till första världskrigets uppkomst. Och då var inte den, uppenbarligen inte, var det inte meningen att fördöma. Jag brukar ju säga 37 som en definitivt brytpunkt för böcker man, ja, så att säga, efter det, då är ju Statens informationsstyrelse inblandad i det här. Då är T.D. Palm och gänget i farten, det som blir underrättelsetjänstgubbar sen och sådär. De håller på med censuren och de här delar ut gröna och grå lappar. Och om ni tar och söker då på censur på karlnorberg.se så kommer ni att hitta en hel massa hyss som de har haft för sig då. Och det står helt enkelt rakt ut, fast lite på kanslisvenska då, att det svenska folket hålls med fördel i vanföreställningar alltså. Och så av någon anledning naturligtvis. Och så kan man lägga till då vad vederbörande T.D. Palm sa då efteråt kring de här frågorna i sina memoarer. Och de står här uppe också. Och då kan man säga så här att ja, Wallenberg tog hand om Riksbanken och T.D. Palm, han hade en egen liten direktör där som var liksom en sån här samordningsfunktion, så han kom åt olika uppgifter i olika sammanhang. Och då kan man nästan utgå ifrån att
I så fall så var väl uppdraget också rätt givet fall han fick den tillgången. Det var ingen, så att säga, blygsam patriotism som gjorde att Wallenberg hamnade i Boschaffären och i de här förhandlingarna i Washington. Och den här affären med Stella Polaris uppstod. Det var ju aldrig det. Det var ju någonting annat. Och det här håller på att koka ihop nu. Och det här kommer att bli precis vad det ska bli. Och det här är ju enorma omfattningar på de här frågorna för svensk vidkommande. Det är ju i princip ingenting av det vi har trott har varit vårt 1900-tal som stämmer med verkligheten. Det är ju en förvrängning av bibliska proportioner, helt enkelt. Och det är naturligtvis väldigt, väldigt svårt för människor som har levt hela sina liv som trogna arbetare i vår Herres hage. Så. Och det blir naturligtvis en hel del kognitiv dissonans. Men om man läser i de här böckerna då, de här gamla konversationsläxingarna, då har man alltså gjort ett försök att bilda människor på riktigt alltså. Det är som ett axplock av bra saker att känna till. Bra saker för att berika en dialog. Och det kan vara allt ifrån till mag-tarmkanalens uppbyggnad till, så att säga, anatomins biomekaniska funktioner, hur muskler interagerar med varandra runt leder och såna här grejer. Det är otroligt vad någon har lagt ner energi på det där. Det som man nästan känner att det där är, hade man läst igenom de där tre böckerna tidigare, då hade mycket sett annorlunda ut i livet. Och där finns allt alltså. Det finns allt från Athanasius och arianska krigen, synoden i Nicea i 325 och införandet av heliga ande och så att säga, fadern och sonen innan dess då, och Jesus som en del av Gud och ingen individ som Arius ville ha det till, de arianska krigen som uppstod kring det här. Och det är ju så att säga fundamentet för kristendomen i det här. Och vid Nicea tog man bort ett antal evangelier då för att göra den här mer till ett effektivt instrument, eller ja, religionen kristendom då, till ett mer effektivt verktyg för maktutövning och så vidare. Det finns otroligt mycket i de här gamla böckerna. Och jag har ju slagit ett slag för det vid flera tillfällen när det gäller att ni ska titta i de här gamla hyllorna på bygdegårdar och allra helst de ute i obygden. Och det mest komiska är att den där platsen vi var på där vi fick de här, det är ju alltså i närheten av Söderhamn. Och vi ska särskilt framföra ett varmt tack till Marit för de här böckerna. Och det var jätteroligt och det kommer att bli till stor glädje säkert för många fler än bara mig då och kanske Conny då. Utan det kommer bli då roligt för många fler att få höra hur det här egentligen betraktades av den dåtida samtiden. Saker och ting. Och det har ändrats radikalt kan man säga. Fast det är lite komiskt att se nu då när vi har så att säga gått varvet runt då. Ja, för då var ju så att säga informationsrörlighetsriktningen, den var ju verkligen top to bottom så. Men, och nu har den då förskjutits och nu är den horisontell istället. Den har tippat helt enkelt. Så det är vad de säger där uppe, det spelar egentligen inte stor roll längre. Ju mer vi kommunicerar på horisontalplanet, desto mindre betydelse får vad de försöker köra ner i halsen på oss uppifrån. Det spelar en allt mindre roll med tiden. Och det här är fantastiskt att se. Och nu kommer vi alltså tillbaka till den punkt då vi resonerar ungefär i termer av vad man gjorde då 1914, alltså i förloppsmässigt eller geopolitiskt strategiskt hur vi ser på världen. Vi förstår till exempel det här med Kaukasus. Vilken roll har det spelat egentligen för västvärlden som konfliktzon, eller där pivotarean börjar då, eller den eurasiska landsträckningen eller vad vi kallar det för då. Och det här är otroligt bra. Så ut och leta efter gamla böcker, och speciellt om ni hittar som sagt konversationslexikon från tiden runt det första världskrigets utbrott. Och sen har vi ju talat oss varma om
den här perioden från 1900 och så framåt. Och det har vi ju förvisso gjort, men det ligger ju lite på sidan. Det speglar ju inte riktigt hur människor egentligen kanske såg. Vad pratar de om för någonting då? De som nu hade lite mer koll på saker och ting. Och hur gick debatten? Vilken dialog förde man? Och så vidare. Hur mycket kunde folk egentligen om någonting? Och ska vi kunna uppfatta egentligen i någon egentlig eller mening värd namnet hur det var då? Det vill säga, vad var människan eller mänskligheten eller den svenska befolkningen en gång i tiden i förhållande till vad vi är idag? För att vi ska kunna dra ut den här tangenten och sen extrapolera den mot framtiden då och se om utvecklingsriktningen stämmer så här. Men nu har vi ju fått ett trendbrott i och med att informationsrörelseriktningen, den har tippat. Och redan där har vi ju liksom den enkla förklaringen till varför det är som det är. Men nu får vi ju alltså med det i bagaget eller med det i minnet, så blir det ju ett helt annat värde i att läsa om var det än vara månde. Ras till exempel. Det var avarter av människan vid den här tiden. Det här var den tiden då rasbiologiska sällskapet, eller rasideologiska, eller rasbiologiska, vilket man nu vill, bildades där mellan 1906 och 1910. Det ligger alldeles före det här. Det är 7 år innan det rasbiologiska institutet bildas vid Uppsala universitet. Uppsala universitet är naturligtvis ett massivt blåsväder nu, helt enkelt. Det är som sagt, det är större att tänka rätt än att tänka fritt. Och det som ledsagare för en institution, det är ta med fan rätt så hyfsat andefattigt. Och det kan man säga så här, att sätta det i ljuset av den här boken, det rimmar jävligt illa. Farmor var student där, en av de absolut tidiga. Hon var ingen jättekvinna och sakskvinna på det viset, även om hon visste att, så att säga, föra sig i möblerade rum. Det var hon inte. Men i ljuset av en sån där bok så är det lättare att förstå varför det ser ut som det gör idag. Och vilka insatser som måste ha gjorts för att få bort oss från att börja tänka som de här konversationslexikorna egentligen bara för. Läser man det så då blir det så. Man tänker på ett annat sätt. Otroligt bra och stort tack till arrangören vid Söderhamn där. Ja, ursäkta. Jaha, Myanmar ligger dåligt till i det här med energisammanhangen, och Boris Johnson, han tycker som sagt att vi ska ge fan i att köra elmotorer för att dra snurror runt och skapa vind. En elmotor är så att säga, det är elektrisk energi som bildar mekanisk energi helt enkelt. Det är så, och en generator, det är det. Tvärtom alltså. Det är rörelseenergi som blir elektrisk energi. Det här är inte någon jävla kärnfysik alltså. Men i övrigt är det samma konstruktion. Och det kanske man ska tänka på när det blir elbrist. Och de släpper på vatten ur vattenmagasinen i älvarna. Samtidigt som de höjer priserna på kolväten, alltså bensin och diesel och sådär. Det är någon som vill ha sagt något. Kan det vara så att det ingår i den här stingoperationen? Det är planerat på det viset. Har man förstått kanske att kraftförsörjningen är en rätt så viktig grej för det moderna samhället? Kan det vara så att man har förstått det? Och att man har gjort, när man har gjort den strategiska planeringen för den kommande utvecklingen, som har faktiskt tagit fasta på att både telekominfrastrukturen och dessutom kraftförsörjningen spelar en roll i det här. Priset på energi är naturligtvis ingen liten del, för att bara inte tala om möjligheten att göra betalningar.
utan den, då är det vad det är, helt enkelt. Men som sagt, man får ta det i delar. Det får inte bli det här i mottagarlägret. Det går inte. Man måste ta det med lite lämper, faktiskt. Ja, trollen mår inte så bra och det är lite kul att se. De håller på med alla möjliga yvigheter och ja, samtidigt ska man säga så här. Trollen har ju gjort en rätt så, vad ska vi kalla det för, from pedagogisk insats med sina bidrag, om än inte kanske alltid så glada tillrop. Det måste man också säga. De har fyllt en ganska viktig pedagogisk roll. Till och med Gollum hade ju en bra roll, eller en viktig roll. I Sagan om ringen kan man ju göra en liten liknelse vid då, kanske. Ja, det är väl lite sådär speciellt nu med olika affärshändelser. Och det är naturligtvis en del i det här. Man måste bryta den här strukturens inflytande. Det går inte att ha ett land och en lagstiftning där folk kan begå i princip katastrofalt svåra brott i andra länder och mot befolkningar och så vidare. Och så finns det ingen möjlig metod att lagföra de här på. De bara åker hem och sen händer inget mer. Whatsoever. Och det sitter ett jävla rättssystem i vägen för resten av världen som de här lökarna gömmer sig bakom. Det har varit liksom på något vis som om det vore det skapat för att manipulera och korrumpera. Eller infiltrera, manipulera och korrumpera. Eller infiltrera, korrumpera och manipulera. Så. Det är liksom inte så lyckat för omvärlden. De har helt enkelt inte råd med den här typen av dumheter. Och när det här Sobi-bolaget ska säljas så uppstår en massa, ja, vad ska jag säga, kontroverser, milt uttryckt. Och det här handlar ju inte om pengar, det skriver till och med DI. Och vi kan väl samtidigt säga att vi är liksom inte särskilt angelägna att tro på att det här stacklet är tillräckligt tjockt och hårt draget. Det är nog tillsett så. Ungefär som det här med valprocessen i USA. Det ska vridas ur och det ska vändas på varenda sten som möjligen kan vändas på. För att se till att ingen kan komma med argument om att ni kunde ha gjort så här också. Och nu är det här att betrakta som det ena och det andra. Det här är det som vi har sagt i hela tiden också. Alla de här valfuskmetoderna, de är ju oräkneliga och det är ungefär som virologin med covidiotin. Liksom. Covidiotin, det är ju, ja, det fuskas ju. Men kärnan är vad som utgörs av det moderna krigets fundamenta ändå alltså. Och sen är ju naturligtvis det här, och då kommer man in på den här, ja, internets roll eller, ja, så att säga, för hur påverkar man val och så vidare, och hur bör ett val egentligen gå till, och har vi någonsin haft några rättvisa val egentligen, eller har det varit någonting helt annat än vad vi har trott? Vilket kan det vara? Vilket kan det vara? Ja, och det här kommer naturligtvis bli en upptrappning som jag sett från vecka till vecka, och nu är det stört löjligt helt enkelt. Det går knappt och ja, det går knappt att vara sarkastisk längre heller. Och ja, vad ska man säga? Läkemedelsindustrin måste börja mer med datakraft då och så vidare. Det finns ju naturligtvis många som ser de här kopplingarna när man har så stora underlag på individers preferenskartor. Man kan ju åstadkomma helt andra saker nu än vad man någonsin har kunnat göra tidigare i människans historia. Det är nog helt annat helt enkelt. Och det där är ett perspektiv som inte särskilt många tänker på i det här läget. Man kan väl säga så här att, nu ska inte jag vara jävlig här och börja retas med folk som tycker att det är viktigt med Illuminatisar och såna här grejer. Men man får väl ändå säga så här att en kvantdator i förhållande till, och då säga en snabbare kvantdator då ska vi tillägga också, i förhållande till en skock Illuminatisar, det är väl vad det är. Och så kanske Illuminatisarna i sin tur också har en kvantdator nu. Men de kanske kontrollerar internet och sådär. Men ja, det är som sagt, det är
någon är ju bättre helt enkelt. Och det här har ju hållit på mycket längre. Den här strategiska planeringen är ju väldigt, väldigt gammal alltså. Och det har ju fallit ut allt mer nu på senaste veckan. På så vis att det går faktiskt att läsa. Att det här har ju uppenbarligen visste de ju det här redan tidigt. Och det kommer nu på bred front också. Det kommer ju att man har, ja, 12 där så var det definitivt. Det var inte bara liksom det här med att kriget i Syrien och att Ryssland kunde skaffa sig en utrikespolitik. Även om det naturligtvis sammanföll. Men det var ju naturligtvis inte det enda man gjorde. Man gjorde ju andra saker parallellt också med det. Såklart. Det var ju liksom inte läge att liksom försöka mätta ett system. Och det fick man ju göra så att säga, på lite blygsam omfattning till att börja med naturligtvis. Och sen fick man då så att säga mäta av effekter lite grann för att kunna kartlägga preferenskartor och såna här grejer. Eller kartlägga mer preferenskartor och så vidare. Men i och för sig så visste man med drivkrafterna redan tidigare, så de kunde man ju ha som givna. Men ja, som sagt, det är ett gediget arbete bakom det här sedan lång tid. Alltså det har att göra med allt från Edward Snowden till Julian Assange och så vidare. Och naturligtvis FRA, Ingvar Åkesson och ja, FRAs kopplingar till NSA och ja, till Julian Assange, till ja, DNC. Och det därför kommer till exempel en massa sådana här med deltagare i Podesta-bröderna och deras förehavanden kommer ju upp här tillsammans när Hillary Clinton går som drottningen på Londons gator liksom. Det, ja, men så. Det, och en ilsken folkhop skriker närmast otidigheter till henne, och det kan man ju tycka är kanske, inte, kanske är onödigt, men efteråt kommer det att inte kännas så bra för de som har gjort det faktiskt. Det är faktiskt inte helt nödvändigt. Även om det nu känns skönt för många att se det där, så ja, när man låter det gå så långt, då är det andra redan klart. Och man kan väl säga så här att Donald Trump har ju alldeles helt jävla säkert haft koll på det här. Hur det här skulle gå, hur det ska spelas, vilken roll som vem ska ta, under vilket tidsförlopp och så vidare. Och det har ju liksom varit i stort sett som att stoppa ner sådana här som barn har med olika mönster på en stjärna, en fyrkant, en cirkel, och så stoppar ner en kloss då, som är samma då. Det är väl ungefär så det här ser ut. Det har garanterat varit enormt välplanerat. Och det har inte lämnats utrymme för några dumheter. Och när varje gång som vi upplever en besvikelse för att nu händer det, men det hände inte så mycket. Men då beror det på att det här går djupare än vad vi föreställer oss i gemen då. Det finns alltså ytterligare perspektiv på det här som också måste hanteras opinionsbildningsmässigt. Och då måste man göra ytterligare saker för att bringa ljus till vad som utgör problemet i sak. Det går alltså inte att låsa in, vad ska vi säga från början, det kommer bli massor på Gitmo och det är arresteringarna och så här. Ja, men så tar man då 100 man eller sådär. Och sen då? Men 100 man, det är ju städpersonalen på ett lokalkontor på CIA liksom. Det går ju inte. Ska man dra ur den här ja, tandrötan som finns här, då får man fan dra ur hela tänderna. Det är bara så. Och klorna också för säkerhets skull. Och det är ingenting att diskutera om alltså. Det går djupare. Det hjälper inte att ta Hillary Clinton, Chuck Schumer och så vidare. Men i början så är det klart att man, när man börjar komma in på det här, då tycker man ju då att, men vad fan liksom. Ta bort dem bara. Ja, men om man tar bort dem, då kommer ju de under. De kommer ju inte bli mer moraliska. De vet ju redan att de har gjort fel. Helt garanterat. De har ju gjort det de har gjort för att de är försedda med hållhakar dessutom. Så det blir liksom inget bättre. Och då kommer man ju till den bistra situationen som vi befinner oss i Sverige idag. Jag menar, vad blir det kvar då? Ska vi ta de här stjärnorna då till jurister till exempel? Eller journalister? Eller
Meteorologer. Ja. Men om man tänker sig jurister, vi tänker oss en kreditjurist. Är det verkligen ens möjligt att vara kreditjurist utan att förstå att det finns någonting som heter skuldmätnad? Det borde inte vara det. Det borde inte vara det. Man kan säga att det borde nästan inte ens vara möjligt att jobba på bank utan att begripa att man medverkar till någonting som inte alls är bra för samhällets långsiktiga hållbarhet. Och det bara leder till att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är då själva fan vad lustigt det är att ingen i de där leden har lyckats klura ut det. Det är väl märkligt. Eller är det svenskt bara? Ja, det är väl det som är frågan. Och vi talar främst om vår egen problemställning och vår egen problemformulering. Och så får resten av världen, eller de andra länderna i världen, ta hand om sin problemformulering. Vi har ju att ta i ändå i och med att vi har lyckats kladda ner som svenskar då hela världen med det här oskicket. Ja, och jag vet inte. Det blir ju lite bakslag nu hela tiden och lite lätt enfalligt kan man säga, men ändå för utikens skull då. Så därför måste hundratusentals vaccinerade manas att ta sprutan. Även om du är vaccinerad kommer snart ett brev som uppmanar dig att boka tid för en spruta. Region Skåne vet nämligen inte vem de privata aktörerna har vaccinerat. Och det var jättedåligt, tyckte oppositionsråd Henrik Fritsson. Ja, det kan man ju tycka kanske, men som sagt, det är nog inte ha för heligt nu alltså. Vad det här är för någonting. Det är nog ganska viktigt. Lämna lite öppet för att det kan vara annat också. Måla inte fast er för hårt i någonting i det här. Det blir bara mer jobbigt att släppa föreställningarna då. Det kommer att visa sig vad de virologiska aspekterna på hela covid-19 är för någonting, inklusive vaccinet. Helt säkert. Så måla inte in er för hårt. Det finns saker som talar för och det finns saker som talar emot. De flesta saker som är inblandade i det där som omnämns och så vidare. Och som folk väljer att fokusera. Försök istället göra så här. Lyft blicken. Bara för att ni är så jätteintresserade av vaccinet. Och så att säga, det kanske är ändå mer viktigt att försöka lyfta blicken lite grann och försöka titta över horisonten lite grann. För att få vidd. För att kunna titta på parallella perspektiv. För att kunna se att det där sitter ihop med det där. Då verkar det fan konstigt att de gör så där alltså. Det kan man ju lugnt konstatera. Det verkar ju jättedumt. Och om nu då är dessutom vinstmaximerande. Vi säger ju då att USA har ju gjort många förtjänstfulla grejer i det här. Och särskilt då administrationen kring Donald Trump. Det är ju helt säkert så. Och när man säger då från deras håll då att de här människorna är dumma. Alltså, det är ju i någon mån så. Egennytta är korkad. Det är ju så. Och det ska man väl säga så här. Som svensk så ska man inte vara helt främmande för att vi är lite så här skadade i den meningen. Faktiskt. Det får man nog räkna med att det kommer komma fram. Och jag tror inte att alla är riktigt upplagda för att erkänna det så att säga. Och särskilt inte då om man är då hemfallen åt de här idéerna med att med folk och stammar och sånt här. Det är nog lite svårare då. Man får nog utgå ifrån faktiskt att det finns bara människor. Och det finns bara beteenden. Och människor finns bara som individer i grund och botten. Det är ett bra utgångsläge alltså. Så, och ingen annan än individen kan uppleva känslor.
Och individen upplever bara sina egna känslor. Det här är sånt som är liksom fundamentalt för att komma vidare i resonemangen. Man måste ha en botten att stå på, en grund att utgå ifrån i betraktelsen. Mm. Och jag har statement by Donald J. Trump, den 45:e presidenten av Amerikas förenta stater då. Och den här rapporten kom ju naturligtvis angående vad som hade förevarit i Arizona där, Maricopa County. Och det är ju naturligtvis rätt så speciellt. Och det är naturligtvis bara så mycket som behövs för att skapa så att säga en invit eller en möjlig invit för de som upplever det så i alla fall. Och att få med sig folk. Man tar inte, eller som farmor sa så här, det går många fattiga barn på Londons gator därför de inte spelar trumf i tid. Då kan vi vara lite lustiga att se, är det med PH det eller? Ja, men det var det väl kanske inte, även om det för all del finns en gammal bok om Donald Trump i, jag tror den ligger där bakom mig uppe där va? Där tror jag den är. Och ja, så det kan mycket väl, farmor kanske läst den, hon har läst väldigt många böcker sådär. Så. Men hur som helst så, man ger inte bort stick i bridge alltså. Det gör man inte. Man kan ju saka sådär, men utan det gäller ju så att säga att dra så mycket det går i det här. Och ja, det gör man här nu. En kvantdator klarar helt säkert att räkna ut i vilken ordning saker och ting ska spelas ut. För att nå bästa samverkanseffekter mellan olika perspektiv och dessutom då de här synergieffekterna, alltså det man är ute efter. Alltså två perspektiv blir ett som tillsammans med två andra perspektiv också blir ett. De här två nya perspektiven blir också ett och så vidare. Så konvergerar ihop där då. Och det ska ju man ju tänka på nu. Det är lite viktigt. Bra helt enkelt att känna till. Jaha, vi vet som sagt vad det är redan nu. Men det här kommer att bli värre. Det kommer, och dessutom är ju inte den här revisionen avslutad än heller. Utan de här mera centrala delarna som mera pekar ut vilka som har gjort vad. Och därigenom så att säga klarlägger vilket uppsåt som måste ha förelegat. De kommer ju naturligtvis sist. Utan man håller det ju så sakligt som möjligt redan tidigt. För att inte skapa den här kognitiva dissonansen. Och då naturligtvis att de människor som motsätter sig här ska naturligtvis ges rätt att föra fram bästa möjliga argument. Och då ska man inte kanske försätta dem då i något känslomässigt trauma det första man gör. För det blir inte ens bra på slutet. Det blir bara yvigt och yrt liksom. Helt enkelt så. Jaha, och i Norrköping så bjuder man då in till något sånt här, eller hade man då invigning nu på ett sånt här Seifo-museum. Och det här är naturligtvis, Norrköping är ju vad det är historiskt. Det är en stad som det kommer lite folk ifrån, till exempel Axel Oxenstierna kommer från trakterna där. Och det gör också, gjorde också Louis de Geer och så vidare och sådär. På tal om ostindiska kompanier och slavhandel och hej och hå i det blå. Ja, det där känner ni ju till. Och det här folkmordet är ju någonting som också har att göra med herr Picot då, eller den ena delen av Sykes-Picot-doktrinen. Och som sagt, när det gällde då det här Seifo-folkmordet så kanske de med fördel skulle ta och nämna egentligen att det var så att Frankrike uttryckte att härska genom söndring var den metod, eller det metodval man gjorde för att kontrollera situationen i Mellanöstern, och man fick så att säga skapa de konfliktzoner som behövdes för att hålla den här kontrollen på strategiska naturresurser och dess flöden. Och ja, och sen staten Israels roll i det här, på den plats där det just hamnade som ett lås mot
ja, naturresursflöden upp från afrikanska kontinenten till den eurasiska landsträckningen. Alltså. Och det är med början i Kaukasus egentligen då. Och det här är ju någonting bra att tänka på naturligtvis. Jaha, och här i Norrland har de då ett Indien då i Sverige. Och vad ska man säga, om vi förstår att rätt utnyttjar det, sa Axel Oxenstierna. Och nu är det nya muthärver då. Det är det ju varje vecka där uppe som de flesta börjar komma underfund med. Det verkar ju helt otroligt. Gör de inget annat än håller på sådär? Nej, men man kan väl säga så här, om han redan på 1600-talet sa att i Norrland har vi ett Indien. Ja, då blir det ju som det blir, såklart. Men då ska man veta så här, tänk efter också så här. Det lär ju ha varit skit alltså på 1800-talet med att vara skogsbonde i Norrland. Det råder nog inga tvivel om. Alltså det kan, finns det nog tillräckligt med litteratur för att konstatera utan att tro att alla ljuger. Alltså. Utan det var nog barskt alltså. Men om man säger så här då, det är ju ändå märkligt att då, ja, Söderhamn, det är ju inte så jävla långt från Sundsvall om vi säger som så då. Mm. Där fanns det, de här böckerna. Alltså, de fanns där alltså. Mm. Så jävligt kan det inte ha varit så länge. Alltså så totalt jävligt kan det inte ha varit så länge. Det måste ha funnits folk. Beviset är ju att böckerna faktiskt finns. Och har funnits. I regionen. Det ska man kanske tänka på också. Och då kan man väl säga så här. Då är ju det här uppdagade beteende. Det är ju inte alls bara det. Det har ju alltid varit så här. Naturligtvis alltid och alltid. Men man kan väl säga så här. Under industrialiseringen så har det ju liksom gått till sig. Då har man så att säga stabiliserat det här. Det har varit liksom status quo. Och hur man nu ska tvätta ur det där. Det har naturligtvis en och annan dator räknat på. Och det pågår naturligtvis redan nu också. Så inte så mycket av det vi ser i utspelssammanhang är någonting annat än planerat. Så är det också. Och det innebär också till exempel att roller som individer ska ha framgent också till stora delar har undersökts. Det går ju liksom inte att komma till en dag och så gör man så här och sen händer, vet man inte vad man ska göra. Det duger ju inte. Det måste finnas en planering på så vis. Alltså det är ingen så att säga, idé att bli president i USA om man inte har en idé om vad det här ska leda till. Och om man nu kommer på att hela skiten är genomkorrumperat inklusive valsystemet, ja men då får man väl se till att göra någonting åt det då. Och den planering slutar ju inte den dagen man slutar vara president och när man åker ur på ett valfusk. Det gör det ju såklart inte. Så det handlar ju helt och fullt till slut mellan skål och väg, hammaren och städet. Det handlar ju om att antingen finns det ju en planering i det här. Eller också gör det ju inte det. Det är ju det som är hela grejen. Och det här handlar om folkbildning nu. Nu ska människor fås att förstå. De ska fås att tänka efter. De ska fås att begripa att de har varit lurade. Att de har reagerat på ett sätt som inte alls leder till vad de tror att det ska leda till. Och det här är viktigt nu alltså. Och jag ska säga det till de som sitter och gör klipp på YouTube i det här. Att det är inte frågan om att man ska jävlas och liksom snacka ner folk i olika sammanhang. Det här handlar ju om att vi ska så att säga, ha en så realpolitiskt förankrad, vi ska inte kanske realistisk ska vi säga, eller verklighetsförankrad beskrivning av verkligheten som bara är möjligt. Och utifrån den kan vi ju säkert alla enas då. Det är väl inget konstigt. Det är ju helt givet att det är det så vi bedömer det var liksom. Men man får samtidigt då akta sig för att och släpa in allt för mycket vidlyftigheter. Och så att säga själva viljan att göra det och sen inte kunna anföra argument i sak till saklig grund då. Det är ju lite eljest alltså. Där får man tänka till. Kan man inte det, då får man faktiskt finnas i att det bättre argumentet måste verka, det bättre argumentet i sak alltså, måste få verka ledande. Det är viktigt här nu.
Och ja, jag tycker det är bra att se att man försöker ta lite fasta på det här på ett antal håll. Och ja, sen är inte jag så där jätte... Jag bryr mig inte så mycket om det där med vad trollen skriver så där mycket. Men ja, jag vet ju ungefär. Men å andra sidan kan man ju kallt konstatera att de fyller ju faktiskt en pedagogisk roll. Det gör de ju. Folk ser att det faktiskt finns troll på riktigt. Det är ingen som tar miste på de här tysktrollen med sin dassiga svenska och översättningsprogrammen och som nästan alltid kommer från Tyskland och är ingen vän och sådana här. Mm. Och ja, det är väl inte utan att man ja, vid ett antal tillfällen har tänkt att ja, det är ändå rätt så typiskt alltså. Det måste ju finnas sådana för att ge legitimitet till det här. Mm. Så är det också. Jaha, kära ni, det här med vrak är ju speciellt så här i ståniga tider. Men min sann alltså, och en sak som vi har slagit slag för tidigare är det här med merkantilismens roll för allting. Alltså merkantilismen bygger på enskild vinstmaximering, det ska man ha glasklart för sig. Och Mercatorprojektionen då som har med merkantilismen att göra just faktiskt. Och kan man säga så här, utgick någonstans från Hamburg där någon var och läste handel då. Och, så där. Och någon som höll på seglade på Ostindiska kompaniet. Ah, ni hajar. Ja. Hur som helst, den här bilden då, den gör ju att man får en uppfattning om hur jorden ser ut och hur flöden rör sig och sånt här. Det kan vara så. Och då kan man väl tänka sig så här att då finns det ju olika saker man måste se till om man håller på med enskild vinstmaximering. Till exempel är det ju inte särskilt lämpligt att alla har en helt korrekt uppfattning av verkligheten då, eftersom ja, enskild vinstmaximering bygger på informationsfördelar helt enkelt. Så det finns ju en klar fördel när folk missbedömer verkligheten. Ju mer desto bättre, för tjänar man mer, kan man tjäna mer på det. Alltså ju mer grundlurad man har motparten, desto mer kan man tjäna på det. Och så. Och sen gäller det att hålla det så mycket grundlurad så att det inte riskerar att tappa trovärdighet totalt, liksom falla igenom. Så det är bättre att, så att säga, utnyttja det här på lång sikt. Göra en koka grodan långsamt alltså. Än att stormkoka direkt alltså, pang. Ja, men det dyker upp en massa vrak numera. De här vraken vet att berätta. En detalj som är lite lustigt, det är till exempel att den vanliga Mercator-projektionen på Östersjön skiljer sig rätt väsentligt från den som Google Maps gör. Och det var någon som uppmärksammade mig på det häromdagen och det var bra faktiskt. Jättebra. För det är sådär som jag inte tänker på. Och det var ändå en gammal grej som jag vetat om jävligt länge. Men det har att göra med typ föräldrar och sådana här grejer. Och sånt där tar man inte. Föräldrar har argument, de är ju liksom värda vad de är värda. Va? Det vet ju alla som har försökt ringa sin son till exempel. Eller så då. Han svarar kategoriskt aldrig då. Utan man får ju ringa till hans mor för att fråga var sonen sitter. Han sitter bredvid i soffan liksom. Ja, ja men så. Så argument från fäder är ju inte alltid så där jättebra. Men hur som helst så hittar man ett 74 meter långt okänt fartygsvrak utanför Umeå. Och det är ju lite speciellt kan man säga. Vad skulle den där kunna pysslat med? Det kan man ju tänka sig. Det är ju liksom lite nära över där. Vad skulle det kunna vara? Man skulle kunna säga att deuterium kanske, eller tungvatten ska vi säga, skulle kunna vara en grej. Man skulle kunna köra tungvatten genom Finland till exempel också på järnvägsvagn, skulle man kunna ha gjort. Och Finland var ju som sagt, det var ju Sverige fortfarande då, fast ja, inte på pappret men ändå. Och Stella Polaris var ju vad det var, och Hitler och Mannerheim var ju vad det var, och Mannerheim och Gertrud Kalle Wallenberg var vad det var, och hur det sitter ihop finns på den här framväxten av det militärindustriella komplexet och den, ja, det, vad ska vi säga, internationella underrättelsetjänstkollektivet då kan man säga, i den meningen. Och de här gamla vraken kommer att tala om en massa, kommer att berätta massor för oss. Vad skulle till exempel hända om det visar sig att den här båten står rätt upp och ner på botten där då?
är lastad med massor med tungt vatten. Hur skulle det förklaras egentligen? Och varför tar man upp det här på Sveriges Radio? När det har växt fram nu. Det har gått liksom en trappa upp så här. Hur kommer det sig egentligen? Varför är det sånt intresse på det här så det måste följas upp hela tiden? Vad beror det på? Vad ska det leda fram till egentligen? För om vi är överens om att Sveriges Radio håller på med opinionsbildning, och jag är inte säker på att det finns någon kvar egentligen i det här landet som tror att de gör någonting annat. De flesta som tycker tvärt emot det, ja, om vi betraktar oss då som sitter runt den här kanalen då, eller liknande då, och vad ska man säga, de som tycker att vi är dem då, den andra sidan om vi ska kalla det för det. Jag är inte säker på att det finns många där som tror att Sveriges Radio och Aftonbladet och Expressen och liksom prostitutionen i stort och gör någonting annat än håller på med opinionsbildning, utan det, för det, de lever ju liksom för kampen. Det är ju det som är det viktiga. Medan vi då förhoppningsvis inte lever för kampen just. Utan kanske mera lever för utvecklingen. Och det är ju klart att håller man fast i det gamla så blir man ju fast i det gamla. Då står man ju där liksom. Och håller man sig i sin lyxstolpe och knallar runt så här varv på varv. Ja, då gör man ju det. Och man märker ju bara att man går. Man märker ju inte att man kommer ingen vart. Man går ju bara på samma sätt hela tiden. Och det är ju inte så många idag som tycker att man uppskattar till exempel sin... ja, själsliga disposition i 18-årsåldern. Det hade väl varit för jävla pinsamt att ha den idag helt enkelt. Jag menar, det gjordes väl en och annan sak som man bara, åh, Gud ske pris att inte folk såg det där eller vet om det där. Det är bara, ja, inte för egentligen så skulle spela någon roll, men det är bara för jävla dumt alltså. Man måste helt enkelt inse att, och det behöver man ju inte bara ha varit 18, man kan ha varit betydligt äldre än så skulle jag vilja påstå också. Till och med över dubbelt så gammal och lite till ändå till och med. Och fortfarande göra saker som inte var så där alltigenom briljanta då kan man säga ur en rad olika perspektiv. Jaha, och om underrättelsetjänsterna verkligen motverkar terroristfinansiering så måste de kontrollera bankernas betalningsflöden. Det kanske man ska tänka på hur det kommer sig att ISIS och de här gängen då, eller de medelmåttiga rebellerna eller moderata terroristerna eller vad fan de har hetat för någonting i Syrien och i Mellanöstern och sådär, att de faktiskt har kunnat hålla på. Och det annars har ju gått så bra liksom. Och det är ju konstigt det här alltihopa. Det är konstigt, faktiskt. Jaha. Storbank satsar i Sundsvall. Igen anställer 20 personer. Det är inget mindre än SEB som gör det. Och det kan man ju säga är lite anmärkningsvärt. För om man tittar längs Ljungan då, som är en av de tre viktiga saker som finns i det här landet. Om man ska tolka då regeringen och försvarsmakten. Eller krigsmakten heter de väl då. Som pysslar inte bara med försvar när de är i Mali och runt om på jorden och lär medelmåttiga terrorister att bete sig på det ena eller andra sättet. Nu satsar alltså SEB i Sundsvall igen, och Sundsvall är ju just vårt Indien, och det råkar vara det ställe där familjen Wallenberg faktiskt börjar sin etablering i mitten på förra århundradet, längs Ljungandalen alltså. Det kan ju vara värt att notera, menar jag, det har ju funnits ner. Och man kan säga så här, att det här nyvordna miljöintresset man visar upp då med Greta och allt vad det är för marionettage som, eller ja, marionettensemble då, det är ju som det är sett i ljuset av de här Nobelföretag och annat. Och för övrigt så var faktiskt Nobelstiftelserna åtalade i Nürnberg, tror det eller ej alltså. Men ja, det är ju vad det är det här. Och nu satsar man i Sundsvall igen och med 20 personer. Och vem vet? Att stacklet är påtaget på Investor, det är helt säkert. Helt säkert är det så. Faktiskt. Och att de håller ordning på den här kanalen. Ovanför
även ovanför Investors kontor. Det kan ni också vara helt säkra på. Till och med helt jävla säkra på. Faktiskt. Det är ingen diskussion om den saken. Och att det här ska leda till någonting, den här etableringen, som ja, måste vara någonting som tar hänsyn till skuldmättnaden. Det kan ni också vara helt säkra på. Mm. Och vem vet? Banken kanske gör fullt med dåliga satsningar. Av en eller annan anledning. Kanske riktigt samhällsnyttiga, vem vet? Som tack för kaffet, helt enkelt. Ja, ja. Jaha, det blev så att Donald Trump, han har haft tal då. Och ja, i Georgia då. Och ja, de här rösterna som var illegala då, så att säga. Men man har ju inte sagt för vem de, vad det blev för någonting riktigt. Så där. Man har sagt att de är illegala. Så, där, så att, ja, det fanns ingen anledning att säga att det var det ena eller andra än så länge. Det har man ju så att säga hållit på för att inte spela trumf i fel tid och samtidigt möjliggöra ett, så att säga, sidsteg eller helomvändning under galgen då. Det är ju trots allt så att det här är i den delen, om man ska säga, i opinionsledet då. Men i andra änden så finns det ju människor som har varit med i det här och deltagit, de har lånat sig till den här typen av moraliska tvivelaktigheter. Och de är ju inte bara en, alltså, det är ju många. Och alla tänker inte, de är som sagt egennyttiga, det har de bevisat. Och det är inte så att de har blivit några moraliska resar bara för att ha gått lite emot på senare tid och liksom, nej. Och de kan ha väldigt mycket i bagaget också. Men det finns ändå en bra skock av dem nu. Som tycker att helvete heller jag tänker gå ner med det här. Och de sjunger, eller har sjungit. Och det talar man ju naturligtvis inte om ifall de gör. För då förstör man ju till delar effekterna av den information som de lämnar. Mm. De möjliga effekterna måste hållas så goda som möjligt. Så därför talar man inte om det. Man vidtar de mått och steg man kan göra utan att sälja ut resten. Precis, så är det inga trumf i fel tid alltså. Det är så. Ja, det blir mycket värre där naturligtvis. Och man har då från flera delstaters håll kommit på att ja, det måste vara alla delstater, och det har vi skrivit då också, att nu kommer alla delstater att revideras och demokraterna kommer inte att kunna stoppa det här då, eftersom ingen är utpekad med begångna oegentligheter, vilka ändå kommer kunna, eller kan konstateras vara tillräckligt stora för att förändra valresultatet. Och det är ju så att säga obestridligt att det är så. Det är ju liksom jättesäkert. Och men det är inte kanske så lätt att få dem att göra. Nu spinner de ju det bara liksom och försöker mörka ner det. Det gör de. Men samtidigt är ju då de som vill faktiskt göra rätt för sig nu i det här. De kommer ju göra eller har redan gjort det. Och nu drar man åt det ytterligare ett steg. Och så blir det ytterligare ett steg. Och så vidare. Och det här är planerat sen hur länge som helst. Och ja. Dessutom var då Donald Trump angelägen att få en revision i Texas då, som han vann alltså. Mm-hmm. Det var för han ville vinna med 25-0 istället för 10-0 då, eller vad då? Eller hur fan tänkte han här liksom? Eller så var det för att det var på så vis att han kanske, ja, inte vet jag. Man kan säga så här, det var en tagning på lika behandlingen. Det var någonting han vann. Och han föreslog att revidera det då. Mm. Det gjorde han innan det var klart. Praktiskt och bra, va? Och vidare så kan man ju lugnt eller kallt säga då så här, att
Om Joe Biden ändå har stått och gafflat om det här med att han har tillgång till världens största valfuskapparat, och då kan man kanske tänka på 25:e tillägget i det här sammanhanget, därför att demokraterna har ju jätteproblem nu när det kommer upp med John Podesta och såna här grejer, och det är jätte hårt kopplat till DNC och hackningen av DNC och det här som Durham har hållit på med, och det kommer också upp nu. Och Seth Rich kommer komma upp, och Seth Rich förhållande till Julian Assange kommer komma upp. Och när man börjar då tala om att det skulle bli öppen eldstrid, eller eldstrid på öppen gata mellan underrättelsetjänsterna, i det här fallet då ryska och CIA på Londons gator, då får man nästan tänka sig att nu är det fan med någon som håller på här alltså. Det här har ju varit i säcken när det kommer på sig, det är glasklart alltså, glasklart är det. Och ingenting annat. Ja, och som sagt, den här Dr. Shiva då, den indiska gudinnan i efternamn då. Ja, han som är så duktig på namnteckningsanalyser och inte gjorde några sådana, utan sa att han gärna skulle göra det istället. Mm. De skriver ju alltså namnteckningar på valsedlar och kuvert de där. Vi behöver ju inte göra det som här har vi demokrati, va? Sådär. Och det skulle ju aldrig någon komma på, det här med poströstfusk. Nej. De har för övrigt inte räknat poströsterna än i Tyskland. Men vi får hoppas att den här Scholz, eller vad han heter, då vinner en jordskredsseger helt enkelt. Och han får sitta en dag. Sen kommer åtalet. För, ja, finansiella förehavanden som inte är kompatibla med den tyska lagstiftningen. Jaha, vad ska vi säga? Det är många olika signaler som kommer när det gäller, och folk ska liksom börja väckas till liv då. Då måste man ha massa olika anslag. En del så att säga, triggar ju på det ena, en del triggar på det andra. Men det som är gemensamt är för alla de här som triggar, som har en sak som är deras kärna. Vi måste hjälpa till att vidga perspektivet hos andra människor. Även om de bara kan göra det själva, så måste vi så fröt, skapa idén, skapa tanken i det här. Förklara varför det är önskvärt. Varför det är önskvärt för dem själva, och det är önskvärt för resten av befolkningen och resten av planeten i det här. Att vidga perspektivet, att inte vara rakt, kort, enkelt. Det är så. Det är avståndet bakom glasögonen, som man kan ha svarta glasögon på sig som man inte ser ut då. Ja, ja. Och jaha. Det hårdaste eller svåraste med att vara president, det var att hantera dårarna på hemmaplan, enligt Donald Trumps förmenande med en intervju med den här Gutfeld då. Och jag vet inte. Slåss man med den djupa staten, så slåss man med den djupa staten. Bekämpar man den djupa staten, så bekämpar man den djupa staten. Och det är klart att det blir ju inte större. Det är ju det svåraste. En flerhundraårig, en flerhundraårigt etablerad kultur som styr hela länder och kontinenter. Ja, det tror fan det, att det är det svåraste. Ja, och vi får väl vara jävligt glada för att det har funnits så mycket utrymme att det här har varit möjligt att komma åt på det här sättet. Det hade vi gjort ändå förr eller senare, men vi får ju vara tacksamma för att vi får leva i den här tiden när vi kommer få se hur det här förändras enormt mycket. Sen är det naturligtvis en fråga om hur långt den förändringen räcker över, alltså den här processen är ju helt given evig alltså. Det är ju alltid att vidga perspektiven. Det är alltid att ifrågasätta sina egna känslor, grunderna och värderingar. Som kommer att hjälpa, eller vara gällande då, till vägledning för livet. Och det är ju resan som är målet. Det är ju liksom inte, nu har jag gjort klart det här och nu kommer jag sitta still och vara lycklig på en stubbe liksom. Så är det ju inte. Det är dynamiken som är värt något. Det är ingen som blir glad av att köpa julklapparna till sig själv och låtsas vara överraskad när man hittar vad som är i liksom.
till slut är det inte ens viktigt, men tillräckligt så skiter man väl i julklappar liksom. Man tycker ju bara att instiftaren av jävla Sankt Nikolaus liksom av Athanasius, det var ju jävla påhitt bara alltså. Godhetssminket liksom. Precis som kristendomen inte hade hållit på liksom. My ass. Ja, ja. Kuslig tystnad, ingen vill ta risker i Evergrande nu. Och man har från Kinas sida då börjat, vad ska vi säga, bete sig på ett sätt som ja, är lite, ja, ska man säga, det är samhällsnyttigt helt enkelt. Det är inte lika bra för enskilda dollarmiljardärer, kinesiska dollarmiljardärer, det är det ju inte. Mm. Och ja, man bara gör på enklaste sätt, man exproprierar till exempel saker. Ja, man. Och det är naturligtvis tacksamt för Kina som har då, så en befolkning som har varit van vid då, vi kan kalla ett rätt så rejält förtryck. Och sen kanske de levt i villfarelsen att det är de här kommunisterna som ligger bakom där, när det själva har varit den djupa staten i Kina som har styrt den här kommunismen då. Och där har vi ju då haft den här berömda ambassadören som vi hade på 50-talet, den första i västerlandet, som sedermera går bort telekominfrastrukturen till Ericsson då öppet. Och i tider som det här, när vi har kinesiska ambassadörer som avgår hastigt och lustigt samtidigt som man släpper den här Huawei-kvinnan ifrån Kanada, då får man nästan se det lite grann som att nu går, har den här, alltså avslutningsfasen är slut, nu är slutet på slutet i den delen. Och nu börjar början på början. I det vidare. Så det är mycket saker som blir så nu. Nu är den här valrevisionsgrejen, det kan vem som helst läsa sig till bara och se. Att tidningarna spinner, det är en annan sak alltså. Det är fortfarande så att den sakliga grund som herr Shiva redovisade, den gäller. Punkt slut. Och det ligger inom ramen för möjligheten att det här har utnyttjats. Att det har varit valfusk. Sen har man inte liksom tagit upp de här delarna som absolut pekar ut vem och vad med vilket syfte. Ännu. Men det är ju alldeles inte slut heller, den här valrevisionen. Det är det ju inte. Och som sagt, rösträkning är en sak. Och låter man bli att granska giltigheten så att säga fullt ut, ja, då kan det bli vad det blir. Men det gör man ju. Bara att man inte redovisar det än. Så i någon mån kan man väl säga så här, med någon form av vällovlig tolkning, och det är naturligtvis, eller, ja, smärtsam tolkning, jag menar, ja, spelar roll i alla fall. Så då kan man väl säga att man inte ljuger allt för jävligt då, men om man liksom inte förhåller sig till sanningen ändå då, eller beskriva verkligheten i vart fall. Och det är kusligt tystnad då, och ingen vill ta risker i Evergrande nu, och det får man väl säga så här, att det kommer ju svida på en del utländska investerare och en och annan dollarmiljardär i Kina också. EU fördömer ryska hackare inför helgens val, då gjorde man det i lördags då, och det kan man ju tycka är lite speciellt kanske, och man fördömer de ryska cyberangrepp som riktas mot Tyskland inför valet, och man får väl nästan säga att ja, det var väl rätt så förväntat, det måste de ju säga nu. Ja. Och att de säger det här nu, det är väl så att antingen är det ju tillsagt eller också är det spelat för att bli så här nu. Att, men ett valfusk där nu, det skulle ju vara fina fisken, och för säkerhets skull så publicerar de då i fredags ett valresultat där som blev ett olyckligt helt enkelt. Och det, ja, vi får väl se vad det här utmynnar i. Men ett valfusk ovanpå att den här socialdemokraten har fingrarna i burken ända upp till armhålorna. Det kan bli spännande, det är så bara fotsulorna sticker upp på honom och knappt det. Det kan bli lite intressant kort sagt. Och det är väl så att, det är väl inte så att tysk folkbildning i eller ur ett själsligt perspektiv är någonting som man, ja, minns som särdeles framträdande i vart fall. Det tror jag inte på. Kinas fastighetsmarknad är som ett pyramidspel, skriver Omni då. Och ja, massiva lån till Kinas fastighetssektor har varit motorn i den kinesiska ekonomin. Och det här är ju en spekulationshistoria alltihopa. Så det är finansiell tillgångspris, inflation på
rejält med steroider alltså. Rejält med steroider. Och man skulle ju nästan kunna tänka sig att om Huawei startades i samband med att man lämnade ifrån sig kontrollen över den kinesiska telekominfrastrukturen, alltså från den kinesiska statens sida till Investor och Ericsson. Då måste det ha funnits några kineser ändå som tyckte att det här var inget vidare, vi måste göra någonting åt det här. Det måste ha funnits några som tyckte att vi måste söka upp likasinnade i andra länder som är utanför det här. Vi måste söka med ljus och lykta efter de få som förstår vad det är som händer och vad utvecklingen kommer att föra med sig framgent nu. Så att vi kan planera för att bryta det här mönstret med en tillräckligt djup eller ett tillräckligt långt tidsperspektiv för att kunna föra utvecklingen till den utvecklingsriktning som vi faktiskt själva önskar se. Så det här med att Donald Trump kom på det här efter några veckor på jobbet, det är ju liksom, så är det inte helt enkelt. Inte alls. Jaha, men att Kinas fastighetsmarknad är ett pyramidspel är väl kanske snarast beroende på att det är faktiskt riggat för att vara så. Och ja, det gällde ju att se det komma om det var så naturligtvis. Det gjorde man alltså inte i det här. Ja, en kall vinter i Europa kan leda till energikatastrof. Det kan man ju tycka är lite speciellt. Ett minskat utbud från Gazprom då. Det beror på förseningen på det här med Nord Stream. Och det verkar väl lite olika bud på om det där, den där är igång eller inte helt enkelt. Och det kan ju mycket väl vara så att man då från något håller påtalat för presentationen då att nu gör vi så här istället. Nu får ni märka lite uppenbart motsägelsefulla. Det har med opinionsklimatet att göra. Det har med folkbildning att göra. Det har med optik att göra. Och så vidare. Höga elpriser kan alltså bli ännu högre i höst. Surprise, surprise på SVT. Och ja, nu är de så höga så man ser knappt upp till dem längre. Och det kan man ju tycka är lite speciellt faktiskt. Ja, vad ska vi säga egentligen om det där med elpriserna? De häller ju alltså ur tömmer. Vattenmagasinen i dammarna på, som rinner ner i Ljungan till exempel. På nätterna. Och så skickar de upp elprisen då. Samtidigt som Boris Johnson påstår att han har, Boreas har stora, vad ska man säga, hårfläktar. Ja, som står och går och skapar så mycket vind så han funderar på att döpa sig själv till Borea istället. Ja, efter nordanvinden. Jag undrar vad han menar för någonting. Och till saken hör väl kanske då att när det gäller den delen så är det ju inte vem som helst som har hand om själva kraftförsörjningsstrukturen i det här sammanhanget. Nej, det är det ju inte. Det är samma gamla vanliga alltså. Det är inte ens längre bort än så. Och att det gör det så uppenbart, det känns ju lite grann som att ja, är det ens meningen att försöka dölja det då? Nej, det är det ju inte. Annars är ju det gängse metodvalet är ju liksom att skaffa sig det är lite underbolag och dotterbolag eller holdingbolag och så vidare och så vidare. Så där. Det ligger bolag på bolag på bolag på bolag och så här. I lager då som man ska kunna se och så ligger det någon stiftelse och så kör det om igen det där. Men det är det inte alltså. Och ja, och oljekraftverket i Karlshamn då som är en reservlösning vanligtvis då, den ja, går för fullt säger man då. Men det här är ju, ja, vad ska jag säga, verkar lite konstigt det där också. Man, ja, nu vet ju inte vi tidpunkten på de här bilderna vi får. Men vi har fått oss tillsänt då i, ja, från lite olika håll. Att det är ju sådär, inte ryker inte våldsamt ur skorstenarna i alla fall den här veckan. Som, eller under den gångna veckan, så kan vi säga. Och det är väl ungefär lite grann som med Boris Johnson och de här ja, elmotorerna med propellrar på. Sådär, och ja, det kan ju vara som det är med den saken. Och det ska ju vara jävligt uppenbart för att det ska få något fäste faktiskt. Och men sett ur perspektivet av miljörörelsen, jag ska säga klimatrörelsen kanske,
så ser det inte bättre ut än att det kan faktiskt vara så att man tänker ställa den på med fötterna på jorden för första gången och inte sväva så mycket i det blå då. Och ja, det kostar hälften så mycket med elen i norr i förhållande till söder. Men fan vore det väl annars, men den är ju ändå jättemycket dyrare i Norrland än vad den brukar vara. Men att man samtidigt häller ur vatten i vattenmagasin, det måste snart till och med en norrlänning förstå. Det är ju något som är väldigt konstigt där, men för att de inte ska bli så fundera så mycket på det, så höjer man istället dieselpriser då väldigt mycket, så funderar de på det istället då, och glömmer bort det med elen. Men då kan man ju koppla ihop det då i så fall med den här, vad ska jag kalla det för, dieseldrivna verket då i Karlshamn då, och ja, hur egentligen fungerar det där? Hur sitter det här ihop? Det är ju jättekonstigt. Det hänger ju inte ihop. Det är ju motsägelsefullt och så in i helvetet helt enkelt. Ska det vara på det här viset som Sverker Olofsson skulle ha sagt? Nej, det ska det givetvis inte vara. Alltså, det är självklart inte. Men i alla fall då så... Vi kan väl tänka oss att förr eller senare här nu så kommer en del poletter börja trilla ner. Och det är ju alltid något oväntat då. Så hos varje människa är det alltid något speciellt och unikt som triggar igång det här tänkandet, den här tankeprocessen, den här viljan att ta reda på själv. Vad fan är det här för någonting? Nu ser jag ut som en idiot liksom. Ja, inte bara för andra utan för mig själv också dessutom. Ja, då när så att säga självbedrägeriet inte längre går att förneka helt enkelt. Och ja, man då i fredags la man upp det i lördags då. Det här med att tysk television ger resultatet från de nationella valen då, 2 dagar före valet. Och det är ju lite sådär alltså. Lite grann som den här BBC-sändningen som visar VTC7 trilla ihop. Eller inte trilla ihop. Fast Aloan säger att den har trillat ihop. Och vän av ordning undrar kanske, jaha, kanske någon var på bollen redan. Då? För det borde de ju ha märkt på BBC innan de skickade ut det där. Det var ju jättekonstigt gjort helt enkelt. Ja, så det är svårt att veta exakt hur djup infiltrationen av de djupa staterna har varit och hur stort spann över tid som det här har omfattat. Men det är klart att under lång tid är det ju helt säkert, och det rimliga är naturligtvis att man utgår ifrån det här spektaklet som inträffar då efter andra världskriget, införandet av Bretton Woods, införandet av New World Order då och hela den soppan, att man inte lyckas få in varken Bush-familjen eller någon annan insyltad i de här IG Farben-grejerna inför rätta i någon stor omfattning. Det har varit liksom lite småtrams bara av det där. Och det får man ju se som rätt så speciellt alltså. Det får man se som speciellt. Jaha. Och som sagt, den här Meng Wanzhou har då släppt då. Den här, hon kommer alltså från Huawei då. Och det är ju någonting som gör att man kan förvänta sig att det blir en annan typ av relation då. För det har ju varit då så att säga den politiska anledning till konflikten med Huawei i grund och botten. Och nu är det ändå så att säga borta. Och då åker den här ambassadören hem. Och då är så att säga grunden till konflikten med Huawei i Sverige ju över i så mått. Med det är inte sagt att Ericsson går någon ljusare framtid till mötes. Det har näppeligen den omvärld vi lever i råd med helt enkelt. Det får vara slut med det där faktiskt. Jaha. Och man skriker alltså när då kära Hillary går på Londons gator i sin nya fina rock, långrock där, och någon eller går och håller upp släpet, och då skriker de att hon är en krigsförbrytare när hon ska bli utnämnd då till rektor eller hedersrektor då för Drottnings universitet. Ja, jag vet inte. Det är ju vad det är bara så. Ja. Vad ska vi säga? Ja, SD säger ju ingenting om de här sakerna, men det gör ju däremot S då, och han Hultqvist, han vill förlänga Mali-insatsen trots juntans grepp. Och det kan man ju undra vad det beror på egentligen.
Vad beror det på? Varför då? Har det gått bra liksom med det där? Och, ja, vad ska man säga? Det, uppdraget i Mali beskrivs som det farligaste Sverige deltagit i. Men varför ska vi vara där då? Vilka intressen är det Sverige har? Och Hultqvist, han är ju ganska så att säga sparsmakad med hur mycket han talar om det här. Det finns bara måsten och vi kan ju vara tvungna att och så vidare. Vad beror det på? Känner Hultqvist till det här med den djupa staten? Det verkar han ju göra, för han har ju sagt själv att det här handlar om den djupa staten, alltså hur den djupa staten ska agera och sådana grejer. Det har han ju sagt. Så han menar ju att den finns då. Eller var det bara en freudiansk felsägning där? Eller vad har han egentligen tänkt det här? Eller var det vad han har åtsagt att säga för att människor skulle reagera? För det är tillräckligt många som förstår vad det här är för någonting nu. Men för att få upp några fler på vagnen. Det är lite som Joe Bidens tillgång till den största valfuskapparaten i människans historia. Lite grann. Så. Ganska mycket grann förresten. Jag ångrar mig. Jaha. Sofia kastades ut efter förskoleklass. Tyska skolan dömde ut språkmognaden. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det där. Men den klassiker är ju Tyska skolan, startad av statsrådet Bagge, statsrådet Holmberg och professorn Erik Welander. Det startades 1944 och den hade Führered då. Inga planer på att ge upp någonting där inte, utan hade man tänkt sig kunna snacka och förhandla vad det gick alltså i det här. Och ja, det är ju kanske lite märkligt kan man tycka att den där fick finnas kvar överhuvudtaget. Det får man väl ändå anse. Men det speglar väl också tidsandan ganska ordentligt. Vad som var rådande, vad gällde helt enkelt. Och det lever vi just nu. Och man måste föra upp det här på agendan. Få folk intresserade. Vad är det här för jävla företeelse egentligen? Vad har den hållit på med för något? Liksom, finns det något att säga om den här? Och alltid är det några som läser det där på SVT och konstaterar då att som de googlar Tyska skolan och hittar de kanske något inlägg på någon blogg någonstans. Och då kanske det står något om Tyska skolan och sådana här saker. Och kanske står något om Welander, vad han pysslade med och sådär. Största allmänhet och frottera sig med olika ja, typer av societeter skulle vi kunna säga. Lite tulesällskap och annat sånt där. Så. Ja, och så. Och han satt ju som sagt på post till han dog. Han gick aldrig i pension. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Joe Biden, och, eller det här underlivsporslin, han är ju vad han är. Va? Det kommer aldrig att, vad ska man säga? Han gör ju det han ska göra, det är uppenbart. Och han blir ju bara allt mindre populär som en följd eller som en konsekvens av att han gör just vad han ska göra här nu. Och ja, det är lite sådär tragiskt kan man ju tycka då med Hunter Biden. Men man får nog säga så här att både Hunter Biden och Joe Biden har ju faktiskt gjort det här ungefär som en man skulle göra ur en instruktionsbok för en underrättelsetjänst alltså. Och det har ju till och med anförts då från amerikanskt håll att det är ju lite väl så konstigt liksom. Och man har ju då från olika underrättelsetjänstinstanser har ju mörkat hur mycket som helst i de här sammanhangen. Och det är också uppenbart nu. Och det kan man ju kanske tycka inte är så där jättelämpligt. Jaha, och när man i Maricopa då har tagit såna här ja, offentliga anställda eller tillsatta tjänstemän då för att hålla på med det här valet, när man kommer på dem med då att radera datafiler från valet. Och man har ju låtit det gå så de har fått chansen att göra det då. Men man har naturligtvis spart på det här också då. Innan. Och det här är ju liksom ett, det är som ett finfiske eller vad vi ska kalla det för.
Nu gäller det att leta ur de här som har gömt sig i små hål liksom. Så. Ja, det är fantastiskt alltihop. Och ja, man får väl säga så här att nu är det väl 50 de kräver i och för sig. Och vi sa ju det här nyss att nu är det många delstater som börjar så jag höjer rösten för att vi måste göra om det här. För kunde det där hända då liksom inom ramen för den valverksamhet som har bedrivits i Maricopa då, då kan man väl säga så här att då kanske det finns risk för att det kan hända på fler ställen då. Då måste man ju faktiskt se efter om det har varit så. För de tidigare revisionerna har ju inte visat den här typen av företeelser överhuvudtaget. Och det är uppenbart, för det kan man ju säga, det har de ju inte redovisat. Och nu är det redovisat och nu finns det utrymme för att de andra måste också göra om det här då. Och så får vi se vad det innebär naturligtvis. Men det är den vägen det måste gå. Och sen har man då alltså fortfarande i den meningen då, så kan man ju då avcertifiera det där om man då är lite godvilligt inställd då till det, vad den juridiska grunden gör gällande då. Och ja, annars finns det ju en högsta domstol då som kan lägga sig i det här i någon mån. Och om det nu i sin tur skulle skita sig, ja, då finns det slutliga alternativet. Då finns militären i det här. Och sen kan det väl mycket väl vara så också att det här kan bli någon form av blandning i det här. Också. Det ska man inte heller utesluta. Alltså, det kan bli alla tre komponenterna som finns med i delar. Så därför är det liksom i princip omöjligt att säga vad det där landar i för någonting. Det kan vara bra att komma ihåg det här nu. Ja, det tog i alla fall inte så in i helvete lång tid. Och ja, nu kan ju hedliga demokrater i den mån sådana existerar följa sitt samvete utan att någon kan beklaga sig över illojalitet eftersom ännu är ingen utpekad. Och det är väl lite enkelt att sammanfatta det på det viset. Jaha. Det här med ubåtshultkvisten, han lägger sig i det ena och det andra naturligtvis. Det är hans jobb naturligtvis, men uppdraget i Mali hur som helst har beskrivits bland det farligaste Sverige deltagit i. Men enligt försvarsminister Peter Hultqvist är det helt nödvändigt att stanna kvar. Helt nödvändigt. Nu ger han beskedet att han vill förlänga den svenska insatsen, alltså trots rysk inblandning i det här. Ny rysk inblandning. Alltså, finns det ryska då privata säkerhetsföretag som, alltså legoknäktar, som håller på med det där. Och det kan man ju inte klaga på, för det är ju lagligt. Och det är inte säkert att Sverige ska föra argument i saken om att bete sig omoraliskt i de här sammanhangen, för då är det ju lätt hänt att det kommer upp en massa skit med telefoner och så vidare. Och det verkar väl förärligt. Och det finns ju garanterat i alla de här sammanhangen. Dessutom. Och han anser då Hultqvisten att USA har stort ansvar i ubåtskrisen. Västafrikanska Mali är ett av världens fattigaste länder präglat av omfattande säkerhetshot till följd av terrorism och annan organiserad brottslighet samt brist på mänskliga rättigheter. Och det har varit två militärkupper det senaste året. Och ändå vill försvarsminister Peter Hultqvist inte höra talas om att de närmaste 400 svenska militärer som arbetar i Mali skulle tas hem. Han kommer snart att föreslå att insatsen ska förlängas efter den gräns vid årsskiftet som riksdagen har beslutat om. Det är helt nödvändigt att vi engagerar oss i Mali. Och varför, undrar ju en av ordning då, skulle det internationella samfundet inte engagera sig i Mali så skulle vi ha problem med brottslighet, trafficking, drogsmuggling, religiös jihadism och terrorism. Det handlar om den grundläggande stabiliteten i den här världen då. Och erfarenheterna från misslyckan i Afghanistan där talibaner återdragit makten avskräcker inte. Jag tror det är oerhört viktigt att Sverige även fortsättningsvis har ett tydligt intresse av att delta i internationella insatser. Det handlar om att bidra till stabilitet i regioner som är skakiga. Om slutsatsen efter Afghanistan är att länderna inte ska bidra i FN eller gå samman i andra koalitioner, då tycker jag att man definitivt drar fel slutsatser, säger försvarsministern. Och ja, tidningen skriver då alltså Peter Hultqvist inne på sitt 8:e år som försvarsminister, men det var inte punkt efter, men det hade man ju närmast kunnat förvänta sig då. Och jag vet inte i det här, är det liksom läge nu, men det är klart att ja, det är inte rimligt att svenska specialförband stöttar och utbildar militärjuntans soldater, skriver man då från annat håll i det här, Sveriges ambassadör i Mali till exempel. Och
skriver hon i en rapport till tankesmedjan Fri Världen, drar slutsatsen att utvecklingen i Mali trots 9 år av massivt bistånd och stöd från omvärlden stadigt har gått i fel riktning. Ja, det är SIDA i det här biståndssammanhanget givetvis, och fördelningen av då, ja, nationella koncessioner för naturresursutvinning skulle man kunna säga då, i andra vågskålen då. Och det kan man ju säga kanske inte är så där jävla hundra. Och Mali är då ett av Afrikas mest naturresurstäta länder och dessutom ett av de allra fattigaste. Och ja, vart tar pengarna vägen? Det kanske Hultqvist ska svara på då. Det vet inte jag om han vill. Jag misstänker att han inte vill det. Hur som helst. Jaha, det är i alla fall väldigt viktigt det här nu att Hultqvist måste ha kvar soldater i Mali, och jag vet inte om det är nästan mer effektivt att låta bli och kommentera det mer nu är det egentligen, alltså han, ja, varför är han så intresserad? Det är ju jätteverkligt, eller hur? Jaha, rekommendation kring barnvaccin grundat på osannolikt scenario om smittspridning, säger man på Vetenskapsradion, nyheterna. Och ja, vad ska vi säga, de måste ju, som sagt, de kan inte gå under med det här bara. Det är ju som... De måste ju ställa sig upp och meddela att de finns nu. Väntar de längre, då finns de inte snart. Då är de lika som de andra som säger att det är på ett annat sätt än vad väldigt många av oss tror att det är. Och då är de borta sen. Så de är på sista versen i det här. Sådär. Ja... I Washington på Vita huset har man en speciell flagga nu, och det är väl, vi får väl se egentligen vad det här kommer att visa sig vara. Det är någonting som händer, och det händer parallellt, överallt, samtidigt. Så är det. Vi är avslutningen på någonting och vi är början på någonting annat. Så. Ja, vad ska vi säga? Elchocken då, det är ju vad den är, och som sagt, det är en bra grej att ha om man ska ha ett samhälle. Det där. Och alla de här som tror på fri energi och såna här grejer. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig i så mått. Girighet kommer inte bort för den sakens skull. Men gör det inte. Mm. Jaha, vad ska vi säga? Det kommer en massa mer åtal naturligtvis i USA. Det kommer på andra än Hillary Clinton. Det kommer på FBI-chefen Christopher Wray till exempel förmodligen. Och vi kan väl gissa, han har väl sålt sig lite grann i det här för att slippa undan också. Det kommer på Bethesda, det kommer på det här vanliga gänget, det kommer på Brennan, det kommer på Clapper, det kommer på Comey och så vidare och så vidare. Och, så där. Och det är ju, ja, det är grunderna i den här Russia-gate-historien som kommer att visa sig vara helt förödande för det här. Och då hoppas man ju på då att genom att inte flagga upp det här för hårt då, så kommer de demokrater som faktiskt vill fortsätta att vara politiker och såna grejer att bli mer resonabla, och resten får ju så att säga ta sin informationsinhämtning på med en hårdare metod helt enkelt, eller sitt eget lidande kommer bli lite annorlunda i alla fall. Jaha, och nu är det dags att tre produkter som i framtiden kan vara tillverkade av trä då. Nu ska vi använda trä som, ja, vad heter det, ämne då för det här. Och det är naturligtvis, det här är ju lite speciellt får man ju säga då, när man från SVTs sida drar till med det här att på, och har någon flashig sportbil på bild då, så där. Och så har man då forskarna på Wallenberg Wood Science Center vid KTH liksom. Men, ja, i Japan har man byggt en hel bilkaross på material framställt av trä och så vidare. Och... ja, ja, men visst. Men ja, men det är bara som en slump och tillfälligtvis att det är de igen här naturligtvis. Och, men nej, de har ingenting att säga om någonting i alla fall, så det är lugnt liksom. Så kanske, eller inte så mycket så.
Framtidens material kommer från skogen alltså, tycker man, i Ny Teknik. Och ja, jag vet inte. Samma tema naturligtvis. Mm. Det kan man ju tycka är lite. Men de här skogsbolagen är vad de är också. Det ska man inte heller glömma bort. I så motto. Och ja, den tidigare premiärministers son säger så här att Israel var född i synd. Och ja, som sagt, vi har redan tagit det idag. Det ligger där det ligger av en anledning och den är inte religiös. Så det var ingen som krigade på religiösa grunder, nämligen i de här sammanhangen då, när det här så att säga, stadfästes i den meningen. Ja, och som sagt, stort okänt fartygsvrak hittat på havsbotten utanför Umeå, och det är ju spännande liksom då. Vad kan det där vara för någonting på den där? Och bedömare i Peking, nystart för relationer, nästa steg kan bli samarbete om tullar då, och det kan man ju kanske tycka är lite speciellt, och jag tror att det är mycket som kommer att hända. Det är alltså den här nystarten, så det är avslutning på det tidigare som har varit och så vidare och så vidare. Det kommer att bli jättebra. Men inte för alla. På alla håll. Och en del människor kommer tycka att det här är jättejobbigt helt enkelt. Ja. Jaha. Den här, ja, flera insiders har upptäckts i storbanker. Vi är faktiskt helt häpna över att inte då, ja, penningtvättssaneringsgruppen på Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten har agerat tidigare i saken. Men vad ska vi säga? Ja, flera insiders i storbankerna har identifierats i samband med ny satsning, rapporterar Sveriges Radio. Sveriges fem största banker och polismyndigheten har under ett års tid gemensamt drivit ett projekt, initiativet Samlit. Vad fint. För att komma åt penningtvätt, finansiering av terrorism och organiserad brottslighet. Ja, just det. Ja, vi har kunnat upptäcka ett flertal fall. Jag skulle säga nästan regelbundet förekommande. Det verkar liksom på något vis institutionaliserat, det är väl det de säger, va? Ja, och då har de lyckats upptäcka det där nu alltså. Ja. Ja. Men det kan ju inte vara helt nytt eftersom det har upptäckts tidigare. Ändå, det kan det inte vara. Nej. Ja, men ja, nu är det så i alla fall så det här. Ja, mm. Ja, regelbundet förekommande. Att det har funnits insiders i bankerna, säger Linda H. Staff, chef för polisens nationella underrättelsetjänst. Exakt hur många fall det rör sig om vill varken polisen eller bankerna uppge för kanalen. Ja, nej, det kan man ju tänka sig. Det verkar väl dumt kanske. Och det kanske skulle vara lite förklenande om man talade om den. Så att säga, omfattningen, det kan man ju kanske tänka sig. Jaha, och det har alltid varit förenat med stor risk för västerländska investerare att gå in i kinesiska aktier, men den senaste tiden har risken skruvats upp ytterligare, säger man nu från dagens, nej, Omni då. Och ja, vad ska vi säga, till följd av den senaste tids riktade nedslag från Peking i diverse sektorer då. Det säger Andrew Foster, investeringschef i Seafarer Capital, till Wall Street Journal då. Och enligt Foster då är nedslagen dikterad av president Xi Jinpings nycker och personliga agenda. Och man undrar ju om en sån journalist eller då, vad ska vi säga, investeringschef är vid sina sinnens fulla. Och det är förmodligen, problemet är att de sinnena är fulla av egennytta. Det är väl det som är prylen. Och nu vet han då att han sitter lite, ja, ska vi säga, pyngligt till eller skrynkligt eller sådär. Så nu blir det så här istället då. Ja, och därför är det svårt för investerare att förespå vad som kommer att hända härnäst. Exempelvis med den vacklande fastighetsimperiet Evergrande, menar han då. Investerare bör vara väldigt, väldigt försiktiga och med att förlita sig på tidigare erfarenhet när de formar sina investeringar eller sina förväntningar på framtida utfall av kinesiska investeringar, säger han till tidningen då. Och det kan man väl säga så här, att det, som sagt, det är ny tid nu. Och ja, någonstans där vi i fredags eller sådär, så blev det så. Då var det slutet på slutet för den delen, och nu är det början på början i nästa del här. Och så där kommer det hålla på till vi dör.
förmodligen, för människan kommer aldrig bli fullkomlig. En annan intressant grej, det är den här Kia Peyman, va? Och generaldirektörens stab, tillika säkerhetschef och säkerhetschef på Livsmedelsverket och tidigare på Säpo och Must där. Och de här brotten han har gjort, den här befattningen med olovliga, eller olovlig befattning med hemlig handling, det har alltså varit från 12 till 15. Mm. Jag drog Snowden. Mm. Och det här är en snubbe som har suttit alltså på i ledningsgrupper på strategisk nivå. Kanske det, kanske. Och muta Iran, det hade man gjort tidigare. Djupa staten finns i Iran också. Någon kanske har odlat en dubbelagent. Kanske. Så. Ja, för det är väl knappast den djupa staten som sätter dit sina egna ändå, det tror jag inte. Och, eller är det det? Och då är stacklet jättesvagt där då i så fall. Nej. Det är nog teater helt enkelt så. Eller så är djupa staten enormt mycket svagare än vad vi tror. Men det är så svaga tror vi inte de är. Det verkar helt otroligt löjligt. Jaha, psykisk sjuk doktorand tvingas sluta efter åratal av problem alltså vid Uppsala universitet med den här. Och då har hon väl varit där då, vad jag uppskattade, i den 7 år eller så 7-8 år. Ja. Och nu upptäckte de det då. Mm. Det är så speciellt. Mm. Men där är det som sagt större att tänka rätt än att tänka fritt. Det är gränserna som skapar friheten alltså. Ja, ja. Men då så. Då vet vi ju det. Och som sagt, det har varit en del med Uppsala universitet genom åren. Det ska man ha glasklart för sig alltså. Och det är ingenting man ska vara stolt över som svensk i de här sammanhangen. Nej, det är det inte. Det är inte det. Faktiskt. Hovet. Ja, kungen är positiv till större insyn i ekonomin och det vet man inte jag liksom hur man ska kommentera riktigt sådär. Det hade väl sett jävligt konstigt ut om man hade sagt nej, jag vill inte att folk ska veta vad skattepengarna går till alltså. Så att säga, vi håller på med någon slags överkonsumtion här i någon sån här sammanhang. Vad är liksom vår arbetsinsats för landet värd egentligen i kronor och ören i det här? Kanske inte känns som han vill. Ja, alltså det är nog bra om man säger att han är för öppenhet och sådär. Och större insyn i ekonomin. Och man kan ju nästan undra då varför han inte själv har kommit på den idén tidigare. Har han känt då tidigare att vi har kanske lite väl mycket hemlighetsmakeri kring vår ekonomi som vi får av befolkningen då, eller genom befolkningen. Kan det vara så alltså? Ja, det där måste man tänka till på faktiskt. Jag föreslår att ni gör det. För det kommer att komma upp alltså. Jaha, och vad ska vi säga? När man kräver då från olika håll nu att man desertifierar det här valet. Men det är alltså inte poängen. Poängen är inte det här valet. Överhuvudtaget alltså. Poänget med det här folkbildningsprojektet är folkbildning. Poängen är att belysa hur verkligheten ser ut. Vad den djupa staten är för typ av entitet. Vad den ägnar sig åt för verksamhet och med vilket syfte. Det är poängen. Inget annat. För utan en tillräckligt medveten befolkning. Där individen förbättras. Så kan inte samhället utvecklas till någonting bättre. Det är bara så. Det är hela saken. Det är det allt står vid i det här. Och alla som håller på att då desertifiera och återsätt eller sätta tillbaka Donald Trump, så kan vi gå tillbaka till det som var innan det här då allting. Jaha. Men det är inte det som är poängen. Poängen är alltså att människor ska bli mer
medvetna om verkligheten. Eller verklighetsmedvetna. Det är poängen i det här. Allt annat är bara metoder och strategier för att komma dit. Det är bara där förändringen ligger. Det kommer inte, kommer lösningen. Och då får man ju liksom bara bink. Alltså, det, menar, hur trög i huvudet får man vara liksom? Jag menar, om vi beter oss som efterblivna, jag vet inte vad liksom. Och så vill jag ha en lösning liksom. Jag undrar varför man inte ger liksom laddade revolver till barn i 3-4 års åldern så ofta. Det är kanske för att det inte är så lämpligt. Nej. Precis. Så. Jaha, och Donald Trump, han pratade om sitt afghanska flyktingproblem då på det här rallyt i Georgia. Och ja, han tycker man ska ta tillbaka det här från dårarna, och det kommer man att göra. Men det kommer man att göra genom att människor förstår vad det är de ser för någonting. Och vi befinner oss i en situation där våra medier faktiskt inte bidrar ett jävla skit till att någon ska förstå någonting mer om någonting. Så. Det är helt jävla säkert. Och ja, som sagt. Det är inte sällan som Sverige kommer upp i de här sammanhangen numera. Och det är ju inte så jävla bra. Och när det gäller den här historien med Joe Biden, alltså, så finns det ju en lista då över så kallade underrättelsetjänstproff som istället för att följa sanningen har sålt sina själar för partipolitisk nytta då. Var och en ignorerar den ed som de har svurit för att skydda och försvara konstitutionen, men det finns en baksida på det myntet. Det finns nu en lista över personer som förmodligen är ansvariga för de här många underrättelsetjänstfelen som har begåtts och utvecklats under de senaste 20 åren. Alltså kriget mot terrorismen. Och så då kan man ju säga så här, ja, om kriget mot terrorismen skulle vara uppsåtligt skapat genom en falsk flagga, så får man ju säga att det finns då rätt många ansvariga för de här många underrättelsetjänstfelen. Det tror det var veckans understatement faktiskt. Och vem vet, det kanske också kommer upp. Det kan ju kanske förmodligen vara lite tråkigt det här då för dem. Och inte bara förmodligen, alltså, det här kommer att bli vad det ska bli helt enkelt. Och det är ju inte så att Hunter Biden har sprungit runt och lämnat avtryck och håller på med, ja, fnaber hit och dit och liksom hej och hå. Utan anledning. Så är det ju inte. Utan det här har. Och precis som med Saddam Hussein. Man kunde inte få Saddam Hussein utlämnad. Det gick inte. Då hade man inte kunnat köra något krig mot Irak. Och då hade det inte blivit något krig mot terrorism. Och sådär. Allt är ett sprucket då. Så man måste ha Saddam Hussein själv. Det bara är så. Man kan inte chansa. Hunter Biden har varit en förutsättning under hur länge som helst. Att underrättelsetjänsterna har gett fan igen, det är för att spelet ska gå som det har gjort i det här. Det här spelet måste spelas. Man spelar inte trumf i fel tid. Det gör man inte. Och det är viktigt att komma ihåg här nu. Jaha, och vad ska man säga? Den republikanska delen av det politiska rummet i USA är ju naturligtvis någonting som inte är egentligen så mycket bättre. Lite bättre kan det nog vara, men det dåliga finns där också. Och någon gång så börjar alla inse då att de här människorna jobbar för andra sidan då i det här. Och de här republikanerna, de ignorerar totalt den här forensiska undersökningen i Arizona. Och ja, vad ska man säga? Är det någon som tror att det är bättre moral på en moderat eller en socialdemokrat eller en sverigedemokrat eller en miljöpartist eller en vänsterpartist? Intills annat är bevisat så gäller tesen att de är lika goda kålsupare allihopa. Det finns ingen som helst anledning, belagd anledning till att man ska tro någonting gott om de här människorna. Det finns det inte.
Där måste det börja. Om någon mot förmodan skulle visa sig ha kvaliteter och egenskaper som överskrider förväntningarna, så fine liksom. Men med sett ur det historiska perspektivet så finns det ingen anledning att tro någonting annat än det är samma jävla moraliskt förtappade skock som det alltid har varit. Så är det bara. Ja, och städer beslagtar Evergrandes hus. Det får man ju se lite speciellt. Så, och ja, det är för de stackars, de som har köpt de här lägenheterna inte ska, ja, bli så ledsna. Och man kan ju inte någon protestera då bara för det, när utländska investerare förlorar massa pengar. Det kan man ju kanske tycka är lite sådär speciellt i det här läget. Men det måste gå den vägen. Det kommer slag i slag här nu. Därför också. Skogsindustrin är alltså häpnadsväckande nog Sveriges största utsläppare av koldioxid. Och det kommer ju som en glad överraskning för folk då naturligtvis. Och det är ju lite grann så där att man kör ut el till vindkraftverken för de ska snurra på sina håll. Enligt Boris Johnson i vart fall. Och man ska ta honom på ord. Men han är så konstig frisyr. Och han är nästan orange frisyr också. Eller han är rufsigare kanske bara sådär. Ja. Och vem vet? Kanske de har ljugit och bluffat om fler saker på det här sättet. Fundamentalt liksom. Fundamentalt. Sådär. Mm. Ja, och ingen spruta om föräldrarna är oeniga. Flera regioner kommer kräva båda föräldrarna samtycke för att vaccinera barn mellan 12 och 15 år. Mot covid säger den ena föräldern nej, blir det så alltså. Jaha, och vad ska vi säga? Det är ju lite speciellt. Vem bär ansvaret och vilken hand i det här? Om barnen inte är straffmyndiga till exempel, och ska föräldrarna ha ansvar då i så fall i det här? Är det förälder? Kan det bli förälders ansvar och inte kriga för det? Eller vem ska vara ansvarig för en uppkommen skada i det här egentligen nu då? Det kan man fundera på. Och det handlar om det svenska rättssystemet. Såklart alltså. Jaha. Och vi har en massa såna här, ja, vad ska vi säga, uppenbara motsägelser runt om oss hela tiden, och det blir liksom bara värre. Och man kan säga så här, när Bitcoin rasar lite grann efter när Kina bestämmer att alla kryptorelaterade handelstransaktioner är olagliga, och då undrar ju vän av ordning då sådär lite försynt då sådär, för vi har ju hört hur bra det är med anonymiseringen av Bitcoin då sådär, och sen visar det sig då att de identifierar dem ju där på, ja, bråkdelen av en millisekund liksom, så visste de allt om alla som höll på med det där, så det var ju, gick ju ganska fort. Men om nu till själva handeln också är, för man kan väl tänka sig så här då, om de man bestämmer då på så sätt, alltså förbjuder den här handeln då, då måste man ju kunna ha liksom någon efterlevnadskontroll, annars blir det väl svårt. Det är ungefär som med det här med att de skojar om lotterit i Sverige där man, ja, alla som har kört lagligt kan bli med i lotterit och få dela på en pott såna här bötespengar då, om man har kört lagligt. Men det är som sagt, det är oerhört svårt att veta om att det filmar hela tiden. Det är ju så. Mm. Och det här är ju lite samma sak då, att om de nu ska, ja, följa det här då för att kunna kontrollera det, ja, då kan de ju det. Annars kan de ju aldrig veta något. Eller chansar de bara? Nej, det tror jag inte på. Det tror jag inte bara. Och det har de redan visat att de inte behöver göra. Jaha. Och både Channel 4 och Channel 5 då igår som gick ner sig, och det kan man ju tycka är lite udda kanske. Och ja, vi tror väl någonstans att det är lite, ja, red bi kring det där helt enkelt. Så kan det väl vara. Och det är lite driftstörningar här och var i så motto. Och ja, vi får väl se hur mycket det behövs. Man kan ju säga så här, att går det så långt i det amerikanska valet så att det blir en militär fråga, då kan vi vara helt säkra på
Att då är det frågan om nödsändningar och såna här grejer. Det kan man ju nog räkna med. Faktiskt, då kommer det talas med malmklang i stämman till omvärlden i de här sammanhangen. Och då kommer det bli en rätt så rak och öppen konfrontation med den djupa statens apologeter och så vidare. Det här andra mer civiliserade som vi har förespråkat hela tiden då, att man då kanske försöker helst dra det då genom delstaterna och en desertifiering, för då i alla fall ligger det närmare befolkningsmässig förankring, och det är nog liksom den mest smidiga grejen. Och sen i andra hand då får man väl knö upp det där till då högsta domstolen, som för första gången då ska sätta på sig rätt storlek på byxorna så där, och då får det dags att vara lite kari istället då. Och ja, det är så att den här livsmedelsindustrin är naturligtvis beroende av en massa sådana här CO2-historier i, och det blir så olönsamt då att driva livsmedelsindustrin, så nu blir det naturligtvis mattorsk också. Det är inte bara drivmedelstorsk i Storbritannien, det är alltså maten börjar bli på upphällning också. Och det kan man möjligtvis säga, det kan ju vara ett tecken på att man då faktiskt inte kommer kunna klara av att hantera det här inom ramen för delstaternas agerande, för det tar ju en stund att göra en sån här revision, och den ska nog helst vara påbörjad. Det har ju tagit bra lång tid alltså. Och även om man då har så att säga ett manus eller en manual för hur man ska bete sig, så är det ju inte någonting som bara gör sig själv helt enkelt. Och sen måste tiden vara trovärdig på något vis i det här. Så. Jaha. Och dykare har då, ja, Sarens guld finns i nazivraket, och det är, ja, vad ska vi säga, polska dykare är övertygade om att hitta delar av ryska Sarens då skatter, och de här nazisterna då och såna här forskningsgrejer, det hade ju ofta att göra med det här Nervprojektet, och där fanns det ju alltså en Sven Hedin då, och han var ju nära Heinrich Himmler, och han var ju hyfsat nära Adolf Hitler, och Adolf Hitler, han tyckte väldigt mycket om Herr Hedin. Herr Hedin skrev förresten Borgårdstalet då, Gustav den femte där, och ja, och så vidare, så vidare, så vidare höll det här på. Ja, men Sarens guld finns i nazivraket gör nästan omedelbart att man känner att jaha, och då ska vi bara se var svenskarna kommer in i bilden här då. Vi ska väl inte behöva vänta ända bort till liksom att vi konstaterar att statens offentliga utredningar kommer fram till ägarskapet av aktierna i moderbolaget. Det tror jag inte vi ska behöva vänta till. Det finns nog några tidigare. Ja, små anstrykningar skulle vi väl kunna säga. Nyckelpig invasion i södra Stockholm. Det regnar från himlen. Det är alltså trifiderna, höll på att säga, den här skräckfilmen från 70-talet. Eller när den gick bra på 80-talet kanske det var. Nej, 70-talet måste det ha varit. Det är som det är, och naturligtvis det är i den här ABC-boken då för militär krigföring då, så vet alla då att man sprider då sådana här fästingar som är då kontaminerade med olika sjukdomar. Till exempel det är sådana här A-grejer. Fast den här nyckelpigan, den är ju giftig då och liksom är farlig för människorna. Ja, men det kan ju vara lite kul alltså. Och Anders Lindberg tycker att Kina måste sluta tjafsa med medierna. Och ja, i veckan kallade då Kina hem sin ambassadör Gui Kongyu. Och med omedelbar verkan, orsaken är inte känd, vaktombytet i kinesiska ambassaden vid Gärdet i Stockholm ger möjlighet till en nystart i förbindelse mellan Sverige och Kina. Och det är nog i och för sig sant alltså att det här kommer bli en nystart nu, men jag är inte säker på att den kommer att gå och känna igen i förhållande till vad som har varit tidigare. Faktiskt. Det tror jag inte. Det är nog så att vi ska komma ihåg den här artikeln som DI hörde då med de här nya ledarna i Wallenbergsfären. De här gamla skulle ju sluta allihopa på en gång här nu, fast de är inte direkt lastgamla. Man ska nog tänka på att det kan faktiskt vara så att de betyder någonting. Och det kan ju till och med vara så att de känner till att de har ett stackel på sig i så fall. Det ska ju inte uteslutas på det viset. Men för att inte skapa någon slags jävla turbulens, så måste man ju så att säga hålla det här inom en något
resonerande tonlägeskala helt enkelt. Det får inte liksom bli någonting annat, och det är förmodligen tillsagt. Så det räcker och blir över i den meningen. Och ja, Sverige var det första västland som erkänner. Och det här är lite roligt det här, för det här är ju det som, ja, vi har tjatat om lite grann. Nu är det lite tråkigt för Anders att han blev tvungen att skriva, antar jag. Men Sverige har alltid strävat efter goda relationer, skriver Anders då. Vi var det första västland som erkände Folkrepubliken redan 1950 och fick ju alltså den här fina ambassadören som sen bytte till sig, ja, eller förlusten av sin egen telekominfrastruktur. Fantastisk försvarsminister blev han naturligtvis. Och ja, utbytet ekonomiskt och kulturellt har genom åren varit omfattande. Jag vet inte om man ska, så att säga, hur man ska tolka det här riktigt. Det var ju säkert väldigt berikande för Kina att få umgås med Sverige. Och ja, så där kanske inte så mycket som det har varit berikande pekuniärt för Sverige i vart fall. Och när det gäller avlyssningsverksamhet och annat så har man ju kunnat hålla på lite grann. Så där. Ja, den stafettpinnen går att plocka upp igen om Kina vill. Ja, och det kan man ju säga så här, att det är ju som det är med den saken. Och ja, för Sverige som i jämförelse med Kina är ett litet land, så är vår högsta utrikespolitiska prioritet att upprätthålla den här ordningen då. Alltså att, ja, man säger då att Kina försöker öka sitt inflytande globalt i sitt närområde och krockar med etablerade internationella ordningen och internationell rätt då. Och jag vet inte om den här demokratiutvecklingsambitionen som västvärlden har visat upp under de senaste, ja, hur länge nu är, så är liksom utgör något föregångsmannaskap för den moraliska utvecklingen för mänskligheten. Jag är inte säker, men jag kanske har fel i den meningen. Ja, i vart fall. Inte någon annan då, naturligtvis. Mm. Och ja, vad ska man säga? Det är att en stormakt som Kina skickar brev och hotar journalister i Sverige med konsekvenser är alltså inte acceptabelt. Inte heller en ström av rent nonsens som om svensk media och svenska forskare som har publicerats på ambassadens hemsida. Och jag vet faktiskt inte om man ska ta så mycket fasta på, men det är i alla fall roligt att han är tvungen att ta upp det här, därför att vi har ju så att säga beskrivit det här rätt så länge nu. Och rätt många har koll på det här med Ericssons närvaro i Kina och så vidare. Och om det kanske var så liksom att själva den här kommunismen som uppstod under Mao Zedong där, och det här stora språnget som var den viktigaste händelsen då enligt många då, eller en del särskilda djupa statenapologeter. Och Sverige fick den roll de fick redan på 80-talet i de här sammanhangen. Ja, eller kanske ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet och så vidare och så vidare. Ja, som sagt, det där tror jag att ni börjar få rätt bra kläm på. Den här Jimmy Savile är ju en jävla lök alltså, och han var ju på BBC, och nu ska det göras film alltså om hans skandaler då. Och ja, det är BBC som man säger då, helt enkelt. Och risken är väl någonstans att man lyckas knyta ihop säcken även i den delen, faktiskt. Ja, Ryssland bekräftar att Mali söker militär hjälp. Och det kan man väl säga så här att, ja, är det inte olagligt så går det väl inte att gnälla som svensk, kan man tycka. Men ja, Mali har varit i kontakt med privata ryska företag och bett om hjälp för att stärka säkerheten i den konflikthärjade afrikanska landet, säger man då från rysk sida. Och jag vet inte vad Peter Hultqvist menar då när han säger att vi också måste vara där. Det här är en uppenbar motsägelse i någon form alltså. Jag vet inte. Det kanske menar att man inte ska ha privata telekominfrastrukturintressen som kontrollerar landets centrala nervsystem kanske, och inte heller blodomloppet och kraftförsörjningen. Jag vet inte, det kan vara så kanske. Nej, men det är ju liksom bortom löjligt nu det här. Det är bara att konstatera. Ja, och sen, jaha,
Det bekräftar alltså den ryska utrikesministern Sergej Lavrov och bedyrar samtidigt att Moskva inte har något att göra med kontakterna. Det är en fullkomligt legitim aktivitet, vi har inget att göra med den, säger Lavrov då på en pressträff på lördagen och citerade av flera regimtrogna tyska ryska nyhetstjänster, bland dem statliga RIA Novosti. Det har senast tiden uttryckt stor oro bland västländer för att uppgifterna om att Mali är på väg att anlita legosoldat från det ryska säkerhetsföretaget Wagner Group stämmer. Även i Sverige som sedan flera år deltar i en insats med svenska soldater i Mali är oron stor. Tidigare i veckan sa UDs kabinettssekreterare Robert Rydberg att UD har varit kontrakt med Mali i frågan om anlita ryska legosoldater. Vi har varit utomordentligt tydliga till maliska företrädare om att det vore ett allvarligt misstag. Ja, som sagt, det är ju då Afrikas kanske fattigaste land med naturresursrika. Så vad kan Sverige göra där? Om man sätter sig lite ner och tänker efter ur det här historiska perspektivet, vad kan det möjligen vara annars? Är det någon ens som kan tro att det här är någonting annat än vad det ser ut att vara nu? Och varför ser det ut så här så tydligt? Jo, därför det är meningen att det ska se ut så här så tydligt. Det ska gå i den här riktningen. Det ska rulla i den här riktningen, för det är i den riktningen som det här lutar. Det är bara så. Och sen får Hultqvist och de finna sig att de ska spela med i den här teatern för att göra det här tydligt. Och för att få dem att göra det så måste de ha ett skönt halsband på sig. Med sköna kuddar på insidan. Ja, och en liten kudde under näsan också. Ja, så. Eller inte så kanske. Ja, och så kommer vi då att CIA var då redo för att sätta igång då eldstrider på Londons gator mot då ryska underrättelsetjänstemän då för att då döda eller kidnappa Julian Assange. Och det vet man ju inte liksom om man ska skratta eller gråta åt. Och man kan väl säga så här att det kan ju vara lite, kanske möjligt svårt att definiera det där. Det är liksom kvantifierare kanske, så kan man ju säga så här då. CIA övervägde också planer på att döda Assange och andra medlemmar av WikiLeaks, heter det i rapporten. Alternativt övervägde byrån att kidnappa honom från ambassaden och föra honom till USA eller överlämna honom till den brittiska myndigheten. Det ville Storbritannien ha Assange för att han då skulle ha hoppat över att betala borgen i en utlämningsförhandling på begäran från Sverige. Ett ärende som sedan har lagts ner. Möjligheten att genomföra en lyckad kidnappning eller mord beskrivs som löjlig av en underrättelsetjänsteman. Det här är alltså aslöjligt alltså på det viset. Och ja, på grund av platsen då, det här är inte Pakistan eller Egypten, vi pratar om London, eftersom en sån operation skulle anses vara olaglig enligt amerikansk lag. En källa sa att användning av CIA:s befogenhet som endast var avsett för spion mot spionverksamhet skulle vara samma typ av skit som vi drog igång kriget av terrorn med då. Ja, det kan man ju tänka sig. Och vad ska man säga? Och så handlar det då om CIA och så är det WikiLeaks och de här extrema åtgärderna efter de så kallade Vault 7 av publikationerna som avslöjade en cyberoffensiv verktygslåda som används av amerikanska agenter och Sverige då naturligtvis FRA i det här. Läckaget av dessa verktyg var en stor förnedring för amerikansk underrättelsetjänst, så Pompeo och dåvarande biträdande CIA-chefen Gina Haspel vill ha hämnd på Assange, säger Yahoo. Det var hämnd alltså som var motivet till att ställa till eldstrid på Londons gator. Ja. Det kan vi väl säga att det skiter vi nog i att lyssna så mycket på, va? Det kan väl vara som det är med den saken helt enkelt. Jaha, och ja, kamelen, hör jag på säga, men strået som bröt kamelens rygg blir det då på svenska. Och ja, man börjar protestera i Tel Aviv med de här vaxpasserna och såna här grejer. Och det kan man ju tycker jag är beklagligt för svensk vidkommande att inte det här har blivit större ännu. Nu är vi sist bollen på planeten. Helt säkert. Men det ska väl vara Australien då kanske, men ja. Jaha, kinesiska halvledarfabriker tvingas stänga på grund av elbrist och det blir ju säkert jättebra nu då att det blir så. Flera kinesiska fabriker tillverkande halvledare för bolag som Tesla och Apple och Intel tvingas stänga ner verksamheten på grund av elbrist, rapporterar regeringskopplade Global Times.
Eson, Unimicron och ASE-grupps tillverkningsfaciliteter i fastlandskina har aviserat att fabrikerna måste stänga på grund av lokala restriktioner som införs för att hushålla med elektricitet då. Ja, men det var väl otur. Eller hur? Det var ju synd. Hur ska det då gå? Otur, det är ju vad det är. Och ja, snart kommer till och med en ignorant svensk tvingas till att släppa sina känslogrundande värderingar. Det är ju en trist historia det där, faktiskt. Signal hade en dålig måndagmorgon och de låg nere en stund och meddelade tjänsten, alltså Signal. Och det är naturligtvis som det är nu i de här tiderna. Det kommer att visa sig och det kommer att dra på nu. Så. Och ja, utan Merkel som ledare för CDU så finns det ingen anledning att rösta på. CDU anser då tyska väljare, och dessutom har man då kansler Krimi på bild. Eller Krimi. Och ja, vad betyder det? Den här, är det han socialdemokraten som är kansler Krimi? Ja. Och det här åtalet är på väg upp och ja, jag vet inte. Lite valfusk på det så. Så är det som det är med Tyskland, då får de ta tag i sig själva istället innan de. Det borde de ha gjort för länge sedan, och borde inte släppt den här skiten med kalla kriget överhuvudtaget. Alltså. Också först asblåsta av det här jävla Hitlerprojektet. Och sen går de på nästa smäll direkt. Ja. Ja, det är inte imponerande. Det är inte imponerande alls. Alltså. Verkligen inte. För jävla ynkligt alltså. Själsligt tappat. Faktiskt. Gravida avstår från vaccin, skriver man i Omni. De ser inga risker med det alltså. Och det är värt att beakta till sitt nominella värde på orden det här. Det där får man fundera på. Det där får man fundera på. Särskilt människor som tycker att halva jordens befolkning ska dö nu vilken dag som helst. Eller tror att den ska dö vilken dag som helst. De kanske ska börja tänka till här nu lite grann. För den här jävla skräckpornografin som bedrivs på sina håll, den är väl kanske inte så där alltid av godo, kan vi väl säga. Jaha. Ja, och den här historien med Hillary i London är naturligtvis patetisk. Det är bara att konstatera det. Och det här knyter ihop sig nu. Och ja, det är bara det. Hon vet att föra sig med anmärkningsvärd social gras, skriver vi lite finkänsligt. Eller då kanske det är ett övertramp som detta faktiskt är så uppsåtligt och till för att genom reflexiv kontroll skapa en opinion för vad som kommer vidare i en eftersträvad utvecklingsriktning, kan det ju vara också alltså. Ja, vi lär ju få se det, om jag säger så. Det var ju bara ironi, men ändå. Och ja, politiker går ju upp ett brev till ja, EU då. Alltså, offra inte EU när ni förhandlar då. Och ett öppet brev till de tyska partierna. Och det låter precis som man är orolig för att EU ska offras nu i det här. Och Tyskland ska inte vara liksom någon. Där. Och svårigheten med att dra ner brallorna på tyska, och så säger jag, det är bara, och sen spelar det ingen roll, det är bara rasera förmögenheterna så, och så får det liksom bli på delstatsnivå som det där leds, och sen får det liksom delstatsparlamenten, och så får man göra ner från och upp istället, och den produktiva förmågan kommer ju vara vad den är, men det går liksom inte att hålla på, det tyska sinnet har lett Tyskland dit det är, och det har inte varit någon bra idé alltså tydligen. Lika lite som den svenska befolkningens kynne har varit en klar framgång. Det har inte varit det, det har varit dåligt. Punkt. Så, värdelöst. Helt enkelt. Och ja, han räds att landets roll i unionen i bästa fall kommer att ägnas en tanke och i värsta fall bli en fråga som kan förhandlas bort. Och ja, Tyskland måste också leda vägen när EU ska genomgå en digital och grön transformation, vilket blir svårt att sälja in i Tyskland, kan man ju säga. Ja, nu räds Taylor att tyskarna inte kommer att leva upp till det stora ansvaret för EUs framtid. Ja, snälla bevisa att jag har fel, skriver han avslutningsvis. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså. Det är bara, ja.
Nej, men det går säkert bra för EU. Det låter, det ser ut så. Hur som helst, Stefan Löfven gratulerar då den här finansfiffige typen då, Scholz. Herzliche Glückwünsche. Ja, vad kan möjligen gå fel med ett sånt stöd i ryggen, tycker vi då? Väcks åtal imorgon eller redan idag kan man väl kanske lägga till då. Och ja, han Stevie Svetsloppan där, han Sverige och Tyskland har en nära relation med ett starkt handelsutbyte och samarbete med en rad viktiga områden, skriver statsministern i en kommentar till TT och tackar Angela Merkel för ett bra samarbete. Tja, vad finns det att tillägga? Heja Stefan Löfven kanske, eller motsvarande inte. Nej, och ja, man ja, norska medier fruktar man då ekonomisk Armageddon, säger här, och krisande Evergrande kan tvingas sälja försäkringsdelen, och sen en liten bild med en tjej på en rosa cykel med enhörning på då. Så där, hon är både ute och cyklar och har enhörningar på cykeln, och ja, vad ska vi säga? Det är vad det är nu. Alltså det är, folk måste fatta, och sen tar man olika vinklar och ja, på det här. Thunberg besökte klimatutställningen helt obemärkt, och då ska Svante Thunberg uttala sig i det här, och det är bara att konstatera det, att det är tragikomiskt bortom jag vet inte vad. Alltså det, ja, och Greta, hon verkar inte springa benen av sig för att säga till att eldar de olja så där mycket. Hon kanske vet att de inte eldar olja alls. Vad vet jag om det, om man vet det eller inte. Men det är ju inte omöjligt att tro att hon kanske har kännedom att det här är mycket teater. Alltså mycket, mycket teater. Och ja, avslutningen på den där artikeln är då dock i alla fall lite, eller det finns några passager, det är ju sådär. Så här, lyckligtvis bor jag i Sverige, vilket är väldigt bra eftersom folk inte bryr sig om kändisar. Vi har nämligen inte så mycket kändis-tv-sar och kändissåper och så vidare. Så när någon stoppar Greta säger hon att det är då oftast turister till, säger hon till The Guardian. Och de är inte så imponerade här. Och ja, vad ska jag säga? Ja, hon var i någon rum där i North Dakota där, och det var ingen som brydde sig om att hon var där då, fast hon var där i egen hög person, säger då pappa Svante. Och jag är inte säker på att hon är så lång, alltså. Jag har inte sett, jag har inte uppfattat det som det, alltså. Jag vet ju inte det, alltså, men jag uppfattar att hon är kort, alltså. Och nu i det andra sammanhang så är det svårt att se att hon är någon hög person, eller skulle kunna vara någon hög person. Då är hon ju trots allt ungefär som den där marionettdockan vi har ritat med den här figuren som håller i trådarna bakom. Lite grann så. Och ja, det är, ja, det sammanfattar ganska bra hur folk behandlar henne i Stockholm, och de är inte särskilt imponerade, och jag tror det är bra för henne. Det är ingen som riktigt bryr sig då, säger pappan då, och det kan man ju, ja, tycka vad man vill om och så vidare, men ja, lite eljest får man nog nästan säga så här. Och så kommer vi in på det här då igen. Kom igen nu. Vad är det som han säger då egentligen? Då sa vi så här. Vi har byggt stora skogar med vackra vindkraftverk på de drunknande prärierna i Doggers bankar, alltså under Nordsjön. Faktum är att vi producerar så mycket havsvind att jag funderar på att byta namn till Boreas Johnson för att hedra Nordanvinden, tillade premiärministern. Och då lägger vi till då för enkelhetens skull, och det som vi började med i det här, då säger vi så här att skillnaden mellan elmotorn och generatorn är följande. Motorn omvandlar elektrisk energi till mekanisk energi, medan generatorn gör motsatsen. Det där är inte skitsvårt, alltså. Det är det inte. Så man kan säga att svårigheten att stämma av balansen i näten, den kan man ju säga, den går ju att hantera på det här sättet. Men jag är inte så säker på att det är den där metoden man ska använda för någonting annat. Jag är inte ens säker på att det är liksom själva grunderna för alltihop. Det kanske lite. Det skulle ju bli en miljöutredning angående det här också. Det kan ju vara så att det här projektet på Doggers bankar faktiskt kommer att åka på patrull ur ett internationellt perspektiv, för det är inte så miljölämpligt. Så, men det återstår att se. Men kom ihåg det här nu. Alltså, vi har byggt stora skogar med vackra vindkraftverk på de drunknande prärierna i Doggersland heter han. Men Doggers bankar säger vi på svenska i sjösammanhang. Alltså. Under Nordsjön alltså. Och faktum är att vi producerar så mycket havsvind att jag funderar på att byta namn till Boreas Johnson för att hedra Nordanvinden. Han måste mena någonting med det. Eller också är han helt tappad nu alltså.
Det har ju brunnit hela huvudet på karln. Han är galen. Han får ju liksom Joe Biden så framstå som stabil nästan då. Även om han också spelade i Oslo. Så kan vi säga. Men, nu är ni med på det där i alla fall. Tänk nu på det, att det kan vara så där. Att skillnaden, ja, det är mellan en elmotor och en generator, det är ungefär i vilken riktning som den elektriska energin rör sig i ledningen som den där anordningen sitter fast med eller kopplad till omvärlden med. Så kan vi säga, faktiskt. Jaha, och den här syrran till då Kim Jong-un, hon är lite på sig, alltså om så kring sig. Och hon tycker att, ja, hon ställer krav då för att samtala med Sydkorea, och det kan ju vara bra det här. Att omvärlden ska lägga sig i det, det tycker jag vi ska skita i helt enkelt. Och framförallt tycker jag Sverige med sin roll som skyddsmakt i de här sammanhangen ska hålla sina äckliga fingrar långt därifrån. Och inte hålla på med Hultqvist-fasoner som är malet till exempel. För det är det handlar om hela tiden, hela tiden. Och ingenting annat. Jaha, gastrycket vrids åt. Får vi en kall vinter så blir det en katastrof alltså. Och man säger då i Ny Teknik då att det här med gasen blir för jävla problem och så vidare. Men tänk nu på hur det här sitter ihop egentligen alltså. Vi kör elen åt fel håll. Enligt Boris Johnson. Ja. Vi tappar ur vatten ur vattenmagasinen. Vi höjer drivmedelspriserna och energipriserna. Alltså, kom igen nu. Nu måste man vara svensk för att inte greppa det här, tror jag. Faktiskt. Ja, ja. Ja, revanschen då. Anders Sundström väntas ta över Skistar, och jag trodde ju i mitt stilla sinne att den där släpper de väl aldrig in igen. Men då kan man säga, när de släpper in honom igen, så kan vi också konstatera då att då är det ju som det är då. Och då kan man väl säga så här, då blir det en omstrukturering då. Och ja, eller då möjligen en total uppstyckning av verksamheten om den är alltför korrumperad då. Och det kan man ju naturligtvis välja efter smak och gissa på eller tycka. Och, men så mycket kan vi säga i alla fall, att Anders Sundström, han har inte så mycket med så att säga utvecklingen av den allmänna moralen i någon mera positiv riktning att göra. Det är i alla fall helt säkert. Jaha, och ny film visar hålet på Estonia tydligare. En stor deformation också. Och ja, vad ska man säga, upp ur hålen på Estonia kommer då naturligtvis ljus från verkligheten och så vidare. Och ja, överlag så är det ju mer av samma sak som vi egentligen redan har avhandlat rätt många gånger här nu. Och ja, som sagt, det är stacklat och åtdraget. Sveriges Radio naturligtvis tar upp samma sak, nytt detaljerat på film på Estonias hål då. Och det är ju uppenbart att man har ljugit hej vad det går då, och det kommer frågan, varför har man ljugit då? Vilka har ljugit, med vilket syftet, vad är det som ligger bakom allt det här? Och så vidare, och de här kommer att nystas upp. Och det är precis som med amerikanska valet i det här. Det här måste man göra på en strategisk grund. Alltså, det här måste ligga en strategisk planering bakom de här grejerna. Och just när det gäller de här delarna, de här avgörande svenska, alltså Dag Hammarskjöld, Olof Palme, Anna Lind, Estonia och så vidare, då är det helt säkert att det finns redan nu. Raoul Wallenberg ska vi lägga till också. Kalla kriget ska vi lägga till också. Kryptograf ska vi lägga till också. Erikssons avlyssning ska vi lägga till också. Och så vidare. Svensk inblandning i valfusken och så vidare. Och så vidare. Det kommer. Så. Det är stacklat åtdraget. Enkelt. Och Tunisien, 100 politiker avgår från landets största islamistparti. Det verkar vara sekularisering på gång helt enkelt. Och ja, det är så att presidenten där, Kais Saied, har tagit kontroll över parlamentet och får mer makt då. Och vem kanske tycker att det är bra och vem tycker det är dåligt och varför i det här? Det återstår väl att se. Det är väl kanske inte på alla platser som den här typen av verksamhet går att bedriva med islamism som förgrundsrörelse då, så att säga, som i Afghanistan. Vet ej riktigt säkert. Men det vet de ju bättre som sköter den här strategiska planeringen just för den här delen av världen då, i Tunisien då.
Och med det, kära vänner, får vi anse att veckan har börjat, och ni ska återigen ha tack för att ni hänger på er här. Att ni skänker gåvor på Swish och Patreon, att ni fördjupar er på karlnorberg.se, att ni följer Telegramtjänsten. Fantastiskt. Vi tar det här. Då så väntar vi på att den här dagen ska bli onsdag. Och sen gör vi ingenting alls i vår. Nej, det gör vi. Vi kommer få stå på så in i helvete den här veckan. Och ja, klarar vi oss med de här sändningarna så gör vi det. Annars gör vi inte det, får göra fler. Med det, ett tack för det här, och så en trevlig måndag på er. Tjena.